vad roligt att ni är här. Er som jag kan se och er som jag knappt kan se, men känner igen på rösterna. Delvis. Det här föredraget heter att opta in och opta ut, designa för säkerhet. Och det säger, som det säger, som det syns på tavlan, så kommer det att bli en skön blandning av engelska och svenska. Och det gäller också mina slides som är delvis på engelska, för att det här samtalet liksom i live-världen internationellt pågår väldigt mycket på engelska. Sen tänkte jag så här, men det här blir jättebra, jag översätter mina slides till svenska. Och ganska raskt visar det sig att det finns inte bra begrepp för många av de här sakerna. Och sen blev jag bara trött och skettid och tänkte att det här, jag liksom refererar vad som står på dem på svenska hela tiden. Men det är inte dumt att ha terminologin med sig som man kan vara på den här internet och läsa på också. Jag heter Johanna. Jag har jobbat med helt andra saker i mitt liv länge, radio och tv bland annat. Men nu är jag också vd för ett bolag som heter Participation Design Agency som jobbar med deltagande design på olika sätt. Till exempel så gör vi live professionellt. Jag räknar idag och kom på att jag har haft live i 23 år. Vilket inte känns helt okej, för jag är ju ungefär 23 år, tycker jag. Och det förklarar också lite så här att jag kan få så en viss trött inställning. För nu har jag sett några gånger vad som händer i nästan alla livekulturer och föreningar. Det finns en sån utvecklingskurva som ganska många går igenom, som alltid är typ samma. Man gör samma misstag. Och det är ju inte liksom någons fel, utan det blir ju så för att man inte är i kontakt med varandra. Och för man inte pratar om och lär sig av varandra. Och det är så man... Alla har lärt som kan de här sakerna har lärt sig dem genom att göra alla misstag. Och först efteråt kan man tänka sig systematiskt, hur borde vi ha gjort från början? Jaha, det finns principer här. Och idag kommer jag prata ganska mycket om principerna och väldigt lite om tekniken. Jag försöker prata om liksom hur vi tänker, hur jag tänker personligen och hur vi tänker på mitt företag också när vi, live, när vi gör designer för säkerhet. Att vara designer, vad jag menar med det är inte bara att man är liksom live-arrangör, att man gör live, utan att man gör live på ett väldigt specifikt sätt, eller man gör vad som helst på ett väldigt specifikt sätt, man gör aktiva val. Till exempel, när jag säger att vara designer att ta ansvar för problem, utmaningar och resurser, man har någon form av målbild, man säger till exempel att jag vill göra ett live om tema X, eller jag vill göra ett live på den här platsen, eller jag vill göra ett live för den här typen av spelare, och så tänker man igenom vad är det för resurser jag har. Resurser kan vara sånt som tid, pengar och färdigheter framförallt kanske. Och sen hur gör jag den bästa lösningen för det här? Vad är den optimala lösningen för att ge det livet som jag vill ha med de resurserna som jag har? Och vi brukar se på vårt kontor att motsatsen till design är tradition. Tradition är inte dåligt. Tradition är bara ett annat sätt att närma sig hur man gör saker. Tradition är, det här är ett live. Vi vet ju alla att ett live är så här. Och nu skruvar vi lite på det för nu ska vi göra det här livet i den här serien nummer 9 eller den här liveföreningen där vi alltid har livet på det här sättet. Nu ska vi göra ett till live som är ungefär som det förra, bara lite bättre. Och så skruvar man på en tradition. Och det är också ett jättebra sätt att jobba för att det finns en massa fördelar med det. Till exempel att om alla som spelar i den traditionen, de vet ju hur allting funkar så man behöver inte berätta för dem. Till exempel om kanske om världen eller om hur reglerna fungerar eller hur vi beter oss mot varandra i den här klubben. Alltså så här, det kan vara väldigt olika. Så man vinner. Det finns en massa fördelar också med att göra saker i tradition. Men det finns också mycket som man då blir blind för. Det kanske inte är det optimala sättet att göra det. Det sättet på vilket man alltid har livat eller på vilket någonting alltid har löst i den lokala traditionen. Och ett annat problem är ju att om någon lajvare som ska komma på ditt live inte är från din live-tradition. Så är det ju pisset, för de kommer ju ha helt andra typer av grundantaganden. Så här kan man ju inte göra. USA arrangerar nordisk typs vampyrlive för amerikanska liveare. Och det är väl den typen av live där man dansar ganska mycket och sen så typ slåss man lite med knytnävarna och kastar varandra över rummet och sen slickar man på varandra. Och i Masquerade, med Mind's Eye Theater som de spelar Vampire med, så är ju första regeln do no touching. Och då är det ju ganska stora liksom, att jobba med hur kan vi få de här människorna att tycka att det är lite härligt att slicka på varandra och liksom brottas när de kommer från en live-tradition där det är helt självklart att man aldrig någonsin under några som helst omständigheter får röra vid varandra. Det här är ett extremt exempel, men om ni någonsin har liveat med någon från en annan förening så vet ni att det, typ, principen är densamma också i mindre skal. Om man inte är säker på huruvida de live man spelar är verksam i en tradition, så kan man fråga sig, det finns en bra ledtråd som är reglerna alltid de samma? Om det finns ett regelsystem som går i repris mellan olika spel så är det sannolikt så att man är verksam i en tradition. Det vill säga det kan hända att det finns ett regelsystem vars syfte är att kunna lösa alla typer av problem i alla live som någonsin kan uppstå liksom i den här kampanjen till exempel. Whereas om man är en designer-tradition så kommer det att vara nya sätt att göra saker på varje live.
i och för sig alla måste lära sig de nya grejerna, men å andra sidan är det också jämlikt, för alla måste lära sig de nya grejerna, så det är lika svårt eller lätt för alla. Så du börjar göra ett live, så är den första frågan då, så här, vad är ditt mål eller syfte? Och det här gäller alldeles särskilt, tycker jag, när man pratar om säkerhetsarbete. Vilken slags live är det vi håller på med här? Är mitt mål till exempel att inkludera så brett som möjligt? Men vilket jag menar, ska det här spelet vara spelbart för så många människor som möjligt? Vem som helst, kanske någon som aldrig har liveat förut. Alla, liksom, alla slags ability, alla slags bakgrund, alla spelkulturer. Alla ska kunna vara med, alla åldrar ska kunna vara med till exempel. Det är en jättefin målsättning att ha för ett live. Och det finns många fantastiska live som jobbar på det här sättet. Också många som gör det politiskt. Man pratar om radical inclusion. Så vi vill verkligen att det finns alla. Du kan ha aktiv PTSD och du kan ändå spela det här spelet utan att gå sönder. Det är jättefint. Det är ett sätt att tänka på säkerhet som mål. Ett annat sätt är att närma sig det här, att tänka sig, okej, men vi vill möjliggöra en specifik typ av spel. Vi vill göra ett spel som en tragedi, som jobbar med väldigt vuxna ämnen och väldigt mörka teman. Det kommer ha en hög nivå av fysikalitet, det kommer finnas en ganska hög nivå av våld, det kommer finnas tunga ämnen som sexuellt våld eller övergrepp eller politiskt förtryck eller tortyr kommer att ingå i den här handlingen oundvikligen. Hur gör vi det spelbart för de spelarna som är intresserade av det här? Och det är ju liksom, man kan inte ha båda målen samtidigt, för det blir jättesvårt att göra det live bra om man tänker att det också ska vara spelbart för barn och nybörjare. Så då kan man säga, men vi tar bort dem och så vi jobbar med mål nummer två. Och då så fattar vi ju raskt att säkerhetsdesignen kommer att bli väldigt olika i de här olika spelen. Det som jag ska prata om idag är allmänna principer som går att tillämpa precis lika väl oavsett vilket mål man har eller om man har något helt annat mål. Det finns förstås jättemånga andra. Så jag säger säkerhet. Vad menar jag då? Livesäkerhet. Jag har varit på jättemånga bra presentationer på prologen om åren som handlar om livesäkerhet. Och då handlar det väldigt mycket om så här hur vi inte ska tända eld på varandra. Och det kommer jag inte att prata så mycket om idag. Kanske inte alls. Jag har lite slides, men de kommer inte att ha tid. Först när vi kommer till dem om ungefär 70 minuter så kommer jag sen att hoppa över dem och säga att det här kan ni ju ändå. Det är en utmaning. Alltså att säkerhet... Nej, jag kommer till det. Det som vi också menar när vi säger säkerhet är någonting annat, nämligen vad vi kanske kan kalla för kalibrering. Alltså så här, vilka metoder finns för att spelarna ska kunna spela med varandra på ett bra sätt. Så att alla vi som har, nu är halva vi i det här rummet som har bestämt att åka på ett specifikt live. Och nu är vi här och vi kommer från lite olika håll och vi har lite olika idéer om vad det här livet, vad är det vi har anmält oss till egentligen. Och det är lite svårt att veta på basen av informationen. Man tror att man vet, men alla har lite olika tankar. Och sen så måste vi på något sätt förhandla om hur ska vi liksom göra det här så det blir ballt för alla. Det är kalibrering. Och oavsett genom man lajvar liksom en tradition så håller vi också på att kalibrera hela tiden. Ni vet om man har ett litet gäng som är så här ute och spelar och sen de har varit i skogen och de har drivit iväg lite till en komediriktning. Och själv är man här borta och har haft lite misärlivsstämning. Och sen så möts grupperna liksom vid en vägkorsning. Och så blir det lite så här dåligt, alltså det blir lite så här skavigt en stund. För här håller de på med komedi och vi håller på med misär. Men vi är ju på samma live och vi följer alla reglerna. Det är också kalibrering. Det som händer där när vi liksom känner in varandra. Att hur fan ska vi spela det här på ett bra sätt. Det är också kalibrering. Men det kan man också ha. Kalibrering kan också vara metoder som handlar om så här. Nu ska vi spela en knullscen. Hur gör vi det på ett bra sätt? Då ofta så tror jag rekommenderar kanske inte att man bara känner in och gör det på ett lite härligt fritt sätt som vi gör i vägkorsningen. Utan då kanske man ska ha en formell metod för det, för annars blir det pinsamt och jobbigt. Så när vi pratar om livesäkerhet så pratar vi om säkerhet och kalibrering. Det första handlar om att vara trygg från fara och det andra handlar om att vara trygg att spela. Och det här är två helt olika saker. Men de hänger ihop, så det är liksom, utan det första, om du inte har det första på plats, så kommer det andra antagligen inte att fungera heller. Och det är ett enormt problem i livekulturen att vi, eftersom de hänger ihop, så tror vi också att de är samma sak. Vi kopplar ihop de här två begreppen och pratar om dem som en sak. Och det här gäller förresten alla livekulturer i världen som jag någonsin har varit i kontakt med. Och det är rätt många vid det här laget. Vi blandar ihop säkerheten från fara då, och tryggheten att spela med varandra hela tiden. För mig är det jätteviktigt att separera dem begreppsmässigt från varandra. Så på engelska, när jag skriver, så brukar jag prata om det i de här termerna. Being safe from harm, alltså trygg från fara då. Och det tycker jag är LARP safety. Det är så här, jag ska inte bli uppäten av en björn. Jag ska inte bli skjuten av ett riktigt vapen. Jättebra om ingen hugger huvudet av mig. Jag ska inte bli våldtagen. Det är LARP safety för mig. Och sen har vi det som handlar om feeling safe to play. Vilket är lite bredare det. Och ingår lite allt möjligt i det. Tillit, trust, social safety, alltså lite så här, känns det här lite vara på den här platsen, är alla inkluderade, känner alla spelare på det här livet att de får vara där. Nu pratar vi om alltså innan livet ens har börjat, så här,
känner jag att det här är en plats där jag tillåts skapa tillsammans. Och playstyle calibration som är det där konkreta, så här, hur ska vi spela så det blir bra. Yes. Och det, när vi pratar särskilt om det här med tillit och social säkerhet och kalibrering, så handlar det väldigt ofta liksom här konkret om att problemet som måste lösas är att spelarna behöver känna att det är normalt, det som man gör på livet, att det är normal verksamhet. Och hela poängen med live är ju att vi får uppleva saker som inte är normal verksamhet. Så vi försätter oss i situationer som är, och liveandet i sig själv är inte normal verksamhet. Eller det är ju det för oss, men det är ovanligt i kontextet av våra liv. Och därför så behöver vi liksom känna att det här som vi gör tillsammans nu, det kommer inte att bli pinsamt. Och för att kunna besvara hur man gör det, så måste jag göra en liten live design historisk utveckling. När vi började prata om live design som disciplin första gången, vilket i Norden var ungefär när knutpunktskonferenserna började för över 20 år sedan. Före det var det så att alla designer gjorde live i sin egen tradition, och sen så uppfanns internet. Nu pratar vi om jättelänge sedan. Folk började prata med varandra på internet och bara, oj, det finns visst liveare i andra städer i mitt land. Oj, det finns visst liveare i andra länder i Norden. Ja, de håller också på med fantasy live och vampire och cyberpunk, som var de tre genrerna som fanns på den tiden. Ja, då vet vi ju. Det vet vi ju vad det är. Det här kommer att bli skitbra. Vi åker dit. Och sen så träffas man och så börjar man ha konvent tillsammans. Och då, alla de andra är idioter. De gör ju alltid helt fel. Tror man först. Och sen tänker man sen, den där grejen gjorde det lite häftigt. Det kan vi ju snå. Och då gör vi vår grej dit. Och sen vet man, det finns två olika sätt att göra den här saken. Aha, det finns sen efter ett tag så inser man, det finns 10 000 olika sätt. För det finns ju ingenting som händer på ett live som inte skulle kunna lösas på något annat sätt precis lika gärna. Och då börjar liksom live design traditionen i Norden, och vi börjar tänka på saker. Så här, hur gör vi, vilka element ska optimeras för att göra ett jävligt bra live? Till exempel världen, rollerna, relationerna, settingen, situationen, kulturerna inne i spelet. Hur ska vi simulera? Ska vi ha buffersvärda blankvapen? Hur ska vi ha interaction mechanics av olika slag? Hur ska vi interagera med varandra? Vad ska vi ha för regler? Ska vi ha några regler? Vilket handlingsutrymme ska rollerna ha för att det ska bli häftigt? Hur ska vi ha kvinnliga roller som inte bara handlar om att gifta bort sina döttrar? Vad ska vi ha för klädstandard och så vidare och så vidare? Och hur ska scenografin se ut? Och om vi bara löser det här så kommer vi att ha gjort det perfekta livet. Så tänkte vi då. Blev det så? Nej. Ja. För det visade sig ganska snabbt att vi kunde skruva på allt det här och vi blev ganska duktiga på det här med tiden. Men livena blev ändå inte perfekta. Det var ändå hela tiden saker som inte blev som man hade tänkt sig, eller att folk var ledsna och besvikna. Massa olika saker som kan gå till helvete. Allt som kan gå till helvete på ett live, ni vet ju precis vad det är. Och då inser vi så småningom, och det här med småningom menar jag kanske 20 år efter att det här samtalet har börjat, 15 år åtminstone. Att när vi har pratat om LARP design, alltså live design, så har vi ju menat runtime design. Och runtime, det är den perioden då livet så att säga kör. Man kan säga lite så här brett att det är den tidsperioden då folk spelar roller. Det kallar vi för runtime. Jag vet inte om det finns ett bra ord för det på svenska. Finns det det? Inlive. Ja, fast det är inlive. Jag tänkte också på inlive. Jag skrev det först och sen, men det är inte inlive. För att under runtime så är vi ju offline ganska mycket. Medan under runtime så tar vi ju pauser för att förhandla med varandra eller fixa vårt smink eller gå på toa eller gå till offrummet eller kanske det är en actor break, och det är ju också under livets körandes period, så är vi ju inte i roll hela tiden, vi offrar ganska mycket, och det är faktiskt ganska, det pågår väldigt viktiga saker under offrandet, under innandet så att säga. Speltid, mycket bra, jag tar det taget. Har du ett annat förslag, Olle? Nej, speltid också samma, vi säger speltid, skitbra. Så runtime design handlar om, det är väldigt fokuserat på frågan om så här, vad kommer att hända på livet? Och vilken typ av aktiviteter kommer deltagarna att göra? Och om man inte har koll på det här, alltså om man inte har designat de sakerna, då har man inget live. Så det är inte så att jag säger att det här inte är viktigt. Det är fundamentet för allt vi håller på med. Men rätt många av problemen som händer under livet kan inte lösas genom att skruva på de här sakerna. Det är viktigt, men det var inte tillräckligt. Inside it, helt med. Ah, vad konstigt. Men det var en oväntad vändning. Okej, jag kan säga att rubriken på den här sliden är Teaching these participants how to play this thing. Så om ni någonsin har spelat ett tv-spel eller datorspel av något slag, eller jag menar minst inte i början, för i början så fanns det, så gjorde man inte så här, det var väldigt förvirrande. Men så, alltså, om ni under de senaste cirka 20 åren har spelat ett datorspel, så vet ni att det första som händer är att spelet kommer att förklara för er hur man spelar spelet. Därför att alla spel spelar man ju lite olika, och därför så är liksom grundantagandet är att du vet så är lite ungefär vad ett dataspel är. Men när du kommer i kontakt med just det här verket, så behöver verket förklara för dig
vad det är meningen att du ska göra. Och det kan vara en tutorial eller det kan vara inbyggt i spelandet så att de första aktiviteterna som du gör liksom automatiskt lär dig vad du ska göra. Och det här gäller ju nästan för alla spel. Om man köper ett Arkham Horror så finns det ju en manual och sen finns det det väldigt jobbiga momentet att alla ska läsa manualen, man ska räkna ut hur det spelas. Helst ska man ju ha någon sån coach som den har spelat det förut. Ja, ni vet, ni spelar med det spelet. Men om man köper ett schackset så finns det nästan aldrig en instruktionsbok med. Varför det? Hur har ni lärt, eller finns det någon här som vet hur man spelar schack? Tradition. Tradition, ja. I det här fallet apostolisk succession, alltså mun mot mun metoden. Schack lär vi oss i vårt samhälle så att någon, ofta en pappa, berättar för, eller en lärare, berättar för folk hur man spelar schack. Och sen lär man sig schack på det sättet. Och ofta lär man sig, liksom, man lär sig movesen innan man lär sig strategi. Det kommer senare, sen får man vara speciellt intresserad. Och då kan man läsa böcker. Men schack lär vi oss här, kulturellt. Det är liksom lite givet att man vet ungefär hur man spelar schack. Och det lär vi oss av varandra, precis som vi lär oss alla andra saker. Om hur man är normal i ett samhälle, typ. Vilket som vi alla vet som inte är så normala, att det är inte helt lätt. Det finns massor med kunskap som är så kulturellt hårdkodad att vi tar det totalt för givet. Till exempel hur man läser en bok. Det är ju ingen idag som bara säger, åh, en bok, jag undrar det här interfacet, hur ska jag göra? Nu finns det ju så här roliga memes om så här barn som sitter och tittar på en bok och bara, när ska den börja? Eller försöka swipa på ett omslag. Så här. Ja, men så här är det ju. En bok är ju också ett interface. Vi måste ju lära oss hur man interagerar med en bok för att kunna läsa den. Och ett exempel på som gör det här väldigt synligt är att när många introducerades i väst så måste man sätta in en liten instruktionsmanual för hur man läser den här boken. För det är inte självklart hur man läser en bok. Ens för oss som läser böcker liksom är vana att läsa på papper varje dag. Min poäng är att det finns ingenting som i hela världen, ingenting kulturellt, ingenting som människor gör med varandra är självklart vad som är rätt sätt att göra det. Jag visar alltid den här bilden för att illustrera detta. Vad pågår på dessa bilder? Möhippor och svensexor. Vet ni, när man visar de här bilderna för människor som inte är från de nordiska länderna så fattar de ingenting. För om man tittar, vi försöker låtsas helt objektivt att ni aldrig har sett en möhippa eller en svensexa. Vad i helvete är det som pågår här? Det är ju helt sjukt. Men för oss är det ju normalt att det finns människor som kan gå omkring på stan och bara så här klä ut sig till en naken man typ och så här attackhångla främlingar, vara fulla, vara väldigt jobbiga. Det kommer ett gäng med jobbiga personer som bara skränar och sitter upp och så tittar man på dem och har med dem och hyppar det, okej. Varför är det okej? Det är inte okej i någon annan situation. Jo, det är okej för att vi har en kulturell överenskommelse som säger att det är okej. Att det här är normalt beteende i det här sammanhanget, då måste man ju förstås ha... Nu kommer lite så här live-teori, man ska ha ludic markers, alltså lekmarkörer på sig. Det är därför man har de här fåniga, ja men bara dräkten eller man har kanske en slöja eller någonting. Så att alla förstår vad det är som pågår. För att annars är det ju inte en möhippa, annars är det bara idioter. Och man vill ju inte vara en idiot. Så man tar på sig den lilla lekmarkören som säger, vi leker bara, det räknas inte. Det räknas inte. Och det här är nu det viktiga, för det här är ju det som vi pratar om här. Jag skulle ju normalt aldrig attackhångla en person på stan. Nu hade jag inte en sån möhippa. Men det hade varit möjligt för mig att ha en sån möhippa. Och det hade varit socialt acceptabelt. Om jag hade tagit på mig det lilla alibit av den där slöjan. Då får man göra det tydligen i vårt sjuka samhälle. Normalt beteende är alltid kontextspecifik. Så om du vill att folk ska göra någonting som är onormalt. Då måste du ändra kontextet så att reglerna blir att det är det sättet som man är normal i den situationen. Vi är ganska dåliga på att kommunicera våra visioner med live. Och det visar sig att det är ett problem. För då kommer ju folk att komma till vårt live. Och de kommer inte att ha läst 700 sidor med utskick till exempel. Det var ett av de problemen. Så man bara, fan, vi har designat det här livet så noga. Vi har skrivit den bästa fiktionen. Och vi har förberett allt det här materialet. Och ändå kommer folk att spela helt fel. Ja, men det är för att de kan fysiskt inte memorera så här många sidor med text. Oj. Ja, men då måste vi kanske ta bort texten och göra. Och sen plötsligt har vi etablerat ett helt nytt, en ny definition av live design. Som inte bara innehåller det som pågår under runtimen. Utan som också innehåller en hel del av det som hände innan. Det vill säga den där tutorialen. Ni vet, hey Snake, så här ska vi spela det här dataspelet. Här är världen, så här spelar vi det spelet. Och ibland är det handouts, utskick. Ibland är det workshops på plats. Det är ett jätteeffektivt sätt att förmedla vissa typer av information. Ibland är det så här... relationsbygge mellan karaktärerna som kanske spelarna har ansvar för eller kanske ni har skapat en Facebookgrupp för att spela så allt det där är ju en del av live designen att designa hur spelarna ska lära sig att live-a ditt live är ju en del av arbetet.
Och sen så märkte vi också att efteråt är det ju också ett bra om man typ gör någonting och inte bara skickar hem alla. Och så då började vi säga, men då ska vi kanske också, vi har lagt så här mycket energi på att designa en workshop innan, så kanske vi också ska lägga lite krut på att designa eftersnacket och efterfesten och hur exakt vi tänker att vi ska ta hand om varandra efter att det här spelet har hänt. Hur vi ska hantera kritik till exempel. Och medan livet pågår så kanske det finns dessutom utanför liksom det som händer inne i spelets fiktion och spelsituationen. Så kanske det finns ett offline-rum och man kanske har några sådana mättaregler och det ena och andra som pågår. Okej, det här är live design. Hade vi då löst alla live-kulturens och liveandets problem? För det visar sig att man kan designa en perfekt workshop. Och man kan ha den perfekta speldesignen och man kan ha den perfekta förmedlingen av hur man spelar det hela livet. Och lik förbannat så händer det att folk har dåliga upplevelser på live. Jättejobbigt. Det här så här, i live-designens historia är ungefär där de första så här, sexuella övergreppshistorierna började lades fram. Och folk sätter sig ner och tänker så här, hur kunde det här hända? Vad har vi missat? Vad borde arbetet ha gjort? Så här, finns det någonting jag kan skruva på i hur rollerna är designade för att undvika den situationen? Ja, lite, men väldigt, väldigt lite. Det här problemet finns ju någon annanstans. Och det finns massor med olika saker som kan gå fel. Det behöver inte vara så dramatiskt. Det kan ju också bara vara att helt fel spelare dyker upp på ditt live. Alltså, jättebra spelare för något helt annat live, bara inte bra spelare för ditt live. Eller kanske att en spelare dyker upp på ditt live och de får inte spel. De kan liksom inte hooka in i spelet. De blir så här isolerade från plotten. På något sätt. Det händer ganska, vi vet alla, vi har sett det händer. Man kan vara på jättebra live. Man kan till och med vara en väldigt duktig liveare själv, säger jag och pekar på mig själv som om det ska vara en själv. Jag tycker ju att jag kan livea. Jag har ju tyckt att jag har kunnat. Och ibland så kommer man på live och bara, jag vet inte vad jag är fel. Det är teflon, jag kommer liksom inte åt. Alla de här sakerna kan alltså det finns saker man kan skruva på här. Men ofta så kommer de här problemen någon annanstans ifrån. Det här är nu som en tidslinje, jag har glömt att säga det, men ni har ju fattat att det är en slags tidslinje. Så, när folk blir besvikna på live, eller ledsna eller arga, så otroligt ofta så har det ju att göra med förväntningar. Faktum är att när man tänker på det här rent grammatikaliskt så är det så här, att en besvikelse per definition är en konsekvens av en förväntan. Du kan bara bli besviken om du förväntade dig någonting annat. Och det betyder ju att om du har en spelare här på ditt live som är besviken, så är det för sent att göra någonting åt det, för du kan inte ta bort en besvikelse som redan har hänt. Du kan inte ändra på en besvikelse. Du måste skruva på förväntan. Och jag skriver expectation management här, för det här är lite sån trendterm i live design också ute i världen. Det är otroligt, otroligt viktigt att ha rätt förväntningar när man kommer dit. För annars kanske de kommer bli jättekränkta för det som är så här kärninnehållet i ditt live. Och du kanske har förmedlat väldigt tydligt att så här kommer det vara, så okkultism och hångel, det är det här livet. Men sen kanske det dyker upp någon från någon livekultur som tänker, ja men när ni ser okkultism och hångel så menar ni ju att vi kommer att liksom visa kort för varandra där det står hångla. Eller vad det du kan vara, jag vet inte, försöka hitta på en potentiell amerikansk spelmekanik. Och sen kommer de att bli kränkta och kanske ha en shitstorm på internet och liksom så här, det skapar en massa problem. Det är ju inte för att ni inte har berättat för dem att så här, det här är vad det är, utan det är för att de har inte fattat vad det är. Deras förväntningar matchade inte liksom vårt sätt att så här, kommunicera vad det var. Och det finns också problem som uppstår efteråt. Kanske alla hade ett jättebra live, men efteråt så börjar uppstå en berättelse som är så här, ja, det här var ju väldigt farligt. Till exempel så här, det var en... Ja, men till exempel, det var en person som en nordbo som blev dömd för ett sexbrott, som var en livare, som förstås inte mer finns i miljön. Men efter att det här rättsfallet hade inlett så hade han varit på ett stort live ute i Europa. Och det var inga problem och det hände ingenting liksom hemskt. Men jag tycker kanske att han inte borde ha fått spela. Om arrangörerna skulle ha hållit sig lite underrättade om vad som händer i världen så skulle de kanske inte ha låtit den här personen spela. Det hände ingenting. Men efteråt så uppstod en berättelse där ganska många spelare var så här. Men vänta lite, det kunde ju ha hänt precis vad som helst. De blev alltså otrygga, alltså de blev liksom retroaktivt, hypotetiskt otrygga. Om du förstår vad jag menar. Det är en helt rimlig reaktion tycker jag faktiskt också. Det, i det fallet var det en rimlig reaktion. Det kan ju också vara så att det var, alltså folks berättelser och minnen från live är ju ganska opolitliga. Som det bara drar iväg i någon konstig riktning. Och plötsligt blir historien om ert live att ni är opolitliga arrangörer och det här var hemskt. Fast kanske 70% av spelarna hade ett jättebra live. Men de som hade dåligt liv, deras berättelse börjar dominera. Och det minnet som blir
hos enskilda spelare och hos livevärlden i stort kanske är att ni är jättedåliga. Och det här är ju också någonting som man måste lite tänka på. Och det är ju ingenting som man kan lösa på plats, för det här är någonting som händer efter att spelarna har åkt hem. Hur fasen ska vi kunna designa för det? Vi kommer behöva en till cirkel, det är ju vad det är. Och de här behöver man nu inte läsa. Det är otroligt vad som händer med mina slides här. Ja, det är därför den här mina slides är 4-3, va? Mina slides är 4-3, och precis som jag enligt instruktion ska jag också säga. Och nu finns det ingen här som kan ställa om dem. Det de gjorde förut var att de gick ur förskärmsläge och zoomade ut lite så att de fick med det. De gick sen? Ur förskärmsläge och zoomade ut lite. Så men jag måste kunna se mina notes, för så det kommer inte hjälpa oss alls. Ja, men jag kan säga att det kanske inte står någonting så viktigt där. Det är ju det som jag vill bara säga lite kort att det pågår liksom allt möjligt runt. Och det här, vi kan se, den här följande cirkeln kan vi se på det stora hela community, som det inte heller finns något bra ord för på svenska. Men det är så här, i den livekulturen där man befinner sig, eller i den livekulturen som uppstår runt ditt live. På många internationella live så kommer ju folk överallt ifrån, och då skapar man ju liksom en ny livekultur tillsammans, som är en jävla förhandling mellan allas förväntningar. Ganska mycket jobb. Och det finns en massa olika sätt som vi liksom gör våra livekulturer tillsammans, och de påverkar ju folks förväntningar och så vidare. Jag vill bara peka på en som är extra viktig här, och det är den som heter Hype ovanför Player Selection. Player Selection går i bägge riktningarna, och det är att du släpper ditt live, och då vill du ju kommunicera för dina spelare. Vem är det här är till för, och de ska hitta ditt spel. Och av alla de som tror att det här är till för dem, så vet du ju som arrangör att det här är ju inte till för alla de som tror att det här är till för dem. Så de kommer att söka sig till ditt live, och då ska du ha en metod gärna för att gallra om det inte ditt mål är att inkludera alla. Och de igen i sin tur ska också ha en metod att gallra. De ska fatta helst att det här inte är för dem om det inte är för dem. Och tyvärr så är det så att även om det här är en tvåvägskommunikation, så är ansvaret fullständigt på dig att lyckas med detta. Då är det ett problem när man ska sälja biljetter i sitt live, för då har man ju två helt olika roller. Det är jag som är live-arrangör som behöver sälja biljetterna. Jätteviktigt att livet inte blir inställt på grund av för få sålda biljetter. Det är en agenda som vi har. Arrangörshatten, producenthatten. Sen har vi speldesignerhatten, som är det här livet kommer bara att funka om rätt slags spelare är där. Om spelare som tycker de här reglerna är okej och är villiga att spela inom de här reglerna som vi har kommit överens om tillsammans. De som är villiga att spela det här livet funkar bara om det är de som är där. Det är en helt annan, mycket mer selektiv agenda. Och problemet är att den här producenthatten vill sälja biljetter till alla. Och det gör man ofta. Och sen så är man jävligt grinig när spelarna dyker upp. Då plötsligt så är jag samma individ. Vad är det här för jävla idioter som dyker upp? Varför har de köpt biljetter? Jo, för att jag sålde biljetterna av dem genom att vara lite vag om vad det här handlade om. Och också ha en väldigt sexig sajt eller vad det nu kan vara. Jag gav ett intryck av att jag har en professionell verksamhet. När jag i själva verket har någon form av team av apor som gör logistik. Hype är när någon annan, andra personer, börjar berätta berättelser om ditt live. Åh, det här går ju så jävla fett. Alla de coola ska åka på det här. Eller så, åh, det här är årets live. Eller och det, då tänker man ju med producent att det är ganska bra. Det är man nöjd när det händer. Nu är det hype. Nu är det många som delar min länk och så här. Ja, tyvärr så är det så att hype underminerar bra rollspel. För hype betyder att folk kommer dit för att de tror att de kommer att vara otcoola eller de kommer att ha missat något om de inte var där. De anmäler sig för säkerhets skull. Människor som anmäler sig för säkerhets skull hoppar ut i sista stund och betalar inte för sina biljetter och sån skit. Så det är helt odugligt. Och sen människor som är där på grund av något konstigt grupptryck, de är också helt odugliga, för de har inte valt det livet. De har valt sina kompisar. Och det är inte den spelare man vill ha om man gör någonting som är komplicerat och svårt. Så det här är ju någonting att ha i åtanke, hur man motverkar hype. Ofta kan man inte. Men det är också lite jobbigt när, om det uppstår hype, att sitta där på internet och försöka skjuta ner folk och bara, åh, det är så ballt! Nej, det är inte så ballt. Nej, alltså, jag har inte bra råd, men jag vill bara varna för att det här är ett problem som finns. Ja. Så om vi då bara försöker liksom översätta det här diagrammet till livesäkerhet, nu syns alla viktiga ord syns. Så om vi tänker, var finns livesäkerhet i den här tidslinjen? Livesäkerhet finns på alla de här platserna, ja. Sebastian hade en fråga. Ja. Är det okej, eller vill du ta det sen? Nej, det går bra. Away audience, vad är det? Away audience, ja. Away audience är sådana som är besatta av live. Som är att när det pågår ett stort live, så sitter jag på Facebook och uppdaterar. Jag bara, så det är lördag morgon, ska vi se Run 2 Conscience Service? Ska vi se vad folk, är det någon som är off, som ger mig lite så här, mellan
uppdateringar om hur det här livet går. Jaha, ja. Live-voyörer. Ja, live-voyörerna, precis. Och live-voyörer, det händer inte ofta, men det händer ibland att live-voyörerna sitter på internet och börjar berätta lite så här, helt egna berättelser om så här, vad hände på det här eventet. Det kanske är ofta det kan till exempel vara så att en person är jävligt arg på livet och den personen går ut på internet och berättar sin tolkning av vad som har hänt. Och ingen vet, arrangörerna vet inte, för de är inte på Facebook och läser några random så här, grupper just nu. De andra spelarna är ju in live, för de har ju inte tråkigt eller dåligt. De tycker det här är fantastiskt. Och sen kommer man ut och bara hela internet har kreverat och har en massa åsikter om det här livet som man var på. Och det kan skapa ganska mycket problem. Men det här är ju ganska sällsynt. Men det finns, de flesta är ju peppande. De flesta är ju sådana som jag som bara, oh, berätta vad ni tyckte om ett live som jag inte kunde åka på, men som jag gärna hade åkt på. Ja. Jag har ju varit med om det där. Om en sån katastrof? Ja, under livets gång. Får jag bara fråga, vi kommer inte hinna med skrönen, men berätta vilket live det var så jag kan fråga senare. Det var kampen i ringen. Det var en person där det hade varit en tråkig händelse. Den personen hade inte pratat med arrangörerna, utan hade pratat med en utanför livet. Och den här personen skrev sen ner hela livet, fast den inte hade varit där. Jättebra exempel. Jag återkommer till det. Johannes. Men jag skulle säga, jag tror att det gånger blir en väldigt bizarr metadiskussion där olika personer grälar om en sak, fast ingen av dem är stakeholder. Yep. Så ingen av dem var där, ingen är arrangör. Ja, men vi är ju alla livare, så vi upplever ju att vi alla är stakeholders i alla live som någonsin har hänt eller potentiellt skulle kunna arrangeras. Så känner jag också. Det är bara att jag måste ju liksom sen stanna upp och säga, är det här rimligt? Det är inte rimligt. Men ändå så känner jag ju så, och då får vi väl ändå acceptera att det är rätt många livare som känner så. Ja, så nu blev den här på svenska bra. Så nu är vi samma, nu är vi har fortfarande en runtime speltid där i mitten. Sen har vi det här, ska vi säga, du får, mellersta cirkeln kan man väl säga ungefär när man är på plats. Eller så när man är i direkt kontakt med livet på något sätt. Jag har kanske, efter att jag har anmält mig, och jag, hela den processen ända fram tills vi börjar spela, var den första, största delen är ju inte på plats och sen den sista delen är fysiskt på plats. Samma här. Och sen runt det har vi liksom den här bredare live-kulturen som vi verkar i. Och där får vi spela ut, nu har vi förväntningar då, så har vi tolkningar. Och spelarurvalet, så viktigt, jag kan inte betona hur viktigt spelarurvalet är. Och sen har vi i mellanfasen så etablerar vi tilliten, spelarna mellan varandra, men framförallt spelare och arrangörer. Den sociala tryggheten igen, som känns att vem känner sig inbjuden, får jag vara här, får jag ställa frågor, får jag svara svag. Och hur man spelar konkret, vad är det för ett live som vi har anmält oss till, hur spelar vi det? Och sen under runtimen har vi då spelmekanikfrågor, fysisk design, narrativ design, kalibrering och simulationer. Fysisk design och narrativ design, då menar jag sådana saker som, är vi inlåsta i ett rum? För en grej med att vara inlåst i ett rum, ja, då kan man inte gå ut därifrån om dörren faktiskt är låst. Och med narrativ design menar man, är det går livet sönder om min roll lämnar det inlåsta rummet? Eller om jag, spelaren, behöver lämna ett rum där vi är alla inlåsta i det här rummet, kommer livet att helt sluta fungera om jag behöver gå ut? För om det är så kommer jag ju inte kunna gå ut. Och det är liksom det här är ju också ett säkerhets- och kalibreringsbeslut som jag har gjort. För den här balla speldesignen där vi alla ska vara inlåsta i en källare tillsammans på riktigt. Jag har inga problem med att dörren är låst. Kanske, det finns en brandsäkerhetsaspekt av det här som inte är optimala. Men låt oss säga att ni har en brandsäkerhetslösning och dörren är på riktigt låst. Men det sitter till exempel en person utanför hela tiden. Men det är kanske inte optimalt att jag inte kan gå ut. Och det är av olika orsaker som jag kommer återkomma till. Men de designer, och det har ju kan ha att göra med vad som händer i plotten eller världens interna logik och sånt. Och det är också en del av säkerhetsdesignen. För att alla de här sakerna interagerar med varandra på systemnivå. Och sen efteråt har man då debrief efter snack, efter festkritik och alla de här sakerna. Så, community design, experience design och LARP design pratar vi om. Community design har jag pratat lite om nu. Experience design är att, eller upplevelsedesign pratar vi om i min bransch, det är liksom resten av vad mitt företag håller på med i det. Men man kan också bara tänka på det som så här eventdesign, typ om man skulle arra en konsert och inte ett live, eller om man arra en födelsedagsfest, eller om man arra ett scoutläger, så är det typ samma grejer. Och väldigt mycket av det som handlar om riktig säkerhet, det finns ju liksom på den nivån. Det är inte annorlunda bara för att det är ett live, det är typ exakt samma grejer. Skulle man behöva tänka på om man arrar det precis vad som helst där människor ska vara tillsammans. Och det är, där kan man tänka att samlar människor på en plats så finns det säkerhetsfrågor som uppstår och de ska man tänka på. Och så har vi då LARP design nivån som är det som är speltidsfrågorna och det som är runt det. Vilka ytterligare risker och faror lägger vi på genom att det pågår fiktion här? Och det kan ju vara väldigt konkreta saker som pyroteknik till exempel. Ja, men
då för att lösa ett simulationsproblem inne i fiktionen så skapar vi också faktiska risker och faror. Och det är en trade-off som vi tycker är rimlig för att det är väldigt häftigt när vi får spränga grejer. Så invändningen som jag har mot att folk talar om livesäkerhet och som om säkerhet och kalibrering skulle vara samma sak är att då uppstår väldigt ofta en ton på internet och på andra ställen om att om man inte är så bra på kalibreringsdesignen eller inklusionen eller någonting sånt så är det också farligt. Och jag tror det är faktiskt ganska viktigt att vi håller en skillnad här. Fara och risk är inte samma sak. Och en person som utsätter, en livearrangör som utsätter andra människor för fara är en oansvarig idiot. Och om man också gör det professionellt så är det ofta olagligt. Eller om man har unga deltagare. Så det finns en massa begränsningar. Du får inte utsätta andra människor för fara. Men att utsätta andra människor för risk kan vara dålig design eller det kan vara bra design. Det beror på vad syftet är. Och om någon random livare på internet inte förstår mina syften så är det inte mitt fel, men det är fortfarande mitt problem. För de kommer kanske säga att ja, du är en farlig människa. Du är en farlig person, det här är en farlig arrangör. När man säger att jag tycker det är trevligt och folk hånglar på riktigt. Vad fan är det? Så livet är farligt och live är en del av livet. Det är farligt att gå på krogen på en fredag, det är farligt att gå på konsert, det är farligt att åka på scoutläger, det är farligt att gå ut i skogen, det är farligt att gå i trafiken. Och därmed är live också farligt, live är en del av livet. Och de säkerhetsåtgärderna som vi behöver göra som arrangörer för live är på samma nivå då, som jag sa, som säkerhetsarrangörer för andra typer av event. Men live i sig själv är förstås inte farligt om du inte med vilja gör livet farligt. Om du absolut väljer att ha riktiga tigrar för att simulera tigrar, men då kommer det att vara farligt. Det är självklart är det så. Jag säger inte att det inte går att göra ett farligt live. Jag säger bara att vi kanske inte liksom gör ett farligt live. Men det fara är en akut situation där någonting hemskt kan hända. Eller definitiva konsekvenser. Om det här händer så blir det den här typen av skit. Det är fara. Sen har vi risk. Risk är potentiella situationer. Och potentiella konsekvenser. Och det får man ju utvärdera liksom sannolikheten och konsekvensernas allvar. I proportion till varandra. Så till exempel om det finns en ganska liten risk. Jag ska åka på Fallout Live i Italien. Det är Chaos League. Eller Chaos League som de heter. De döpte sin liveförening när de var 12. Sånt, true story. De har ett manifest som är så här, play on safe. Bla, bla, bla. Och sen när jag pratar med dem, jag bara, nej, jag tror att jag har ganska stort förtroende för dem när det gäller liksom, så här, kalibreringsfrågan. Jag är inte orolig alls. Men jag är inte helt 100% säker på att den här bunkern som vi ska vara nere i, som är byggd av Hitler och sen ser det mera uppdaterade av amerikanerna. Hur har de det med fire safety? För det är liksom, det är inget känt. Alltså så här, om man är gammal nog att komma ihåg discobranden till exempel, så är det inte liksom, det händer ju väldigt, väldigt sällan. Men om ganska många människor skulle dö på ett live för att man inte har tänkt på den typen av faror, så skulle det ju vara fruktansvärt. Det skulle vara en fruktansvärd mänsklig tragedi och det skulle också ha fruktansvärda konsekvenser för hela livemiljön i hela världen. Det är en fara som behöver vetas. Däremot som så här, vi är i en bunker och några hånglar och sen blir någon ledsen. Det är liksom en risk. Men de har inte samma dignitet. Du får inte som arrangör utsätta dina deltagare för fara. Du får bara inte. Du får inte utsätta dem för fara. Det är regeln. Du ska inte utsätta dina spelare för risker. Det här är förhandlingsbart. Och här finns det olika uppfattningar. Olika arrangörer har olika uppfattningar om det här. Det här är min uppfattning. Du ska inte utsätta dina spelare för risker. Ditt jobb är att möjliggöra för dina spelare att utsätta sig själva för risker. Eller låta bli. Beror det på. Och en del av de här riskerna kan vara säkerhetsrisker. Som till exempel gå omkring i mörka rum och man kan ramla och slå sig. Det är en typisk säkerhetsrisk som ofta förekommer på live. Springa i en skog på natten. Slåss med någonting som är hårt. Där vi har kommit överens om att vi försöker att inte skada varandra, men ibland så blir det så ändå. Hugga ved med en yxa. Lik förbannat finns det alltid någon jävla deltagare som hugger sig själv i benet. Så är det. Men vi måste också ha en eld. Så alltså, det här är risker som är liksom hanterliga. Och sociala och emotionella risker, de är ju de mest sannolika riskerna på live. Risk att det blir pinsamt, risk att det blir jobbigt eller obekvämt. Så riskerna är ju liksom livsrisker. Det spelar ur riskperspektiv så är det ju någon skillnad om jag är i roll eller inte om jag springer i en mörk skog. Det är precis lika farligt. Kanske till och med så att det kan vara lite mindre farligt, för om min roll är kompetent
på att springa i skogen så kan jag omedvetet bli kompetentare på det, visar erfarenhet. Jag kan bli bättre på vissa grejer än vad jag trodde att jag var därför att min roll är bättre på det. Så det kanske till och med marginellt mindre riskabelt. Men de riskerna som tillkommer när vi lajvar med varandra, det är ju sociala risker. Risk att det blir pinsamt, risk att det blir jobbigt, risk att det blir obekvämt, risk att man känner sig dum, risk att det blir tråkigt, risk att någon annan kommer att tycka att jag är tråkig, risk att det blir en dålig story och därmed dålig stämning, risk att det blir en jättebra story och den ger mig perspektiv eller känslor som jag sen får hålla på och processa jättelänge efteråt, och jag kanske har en familj eller en chef som inte var på det här livet och de tycker inte det är bra bruk av min tid. Och så är det också för mig, jag har levt hur länge som helst och jag tänker alltid mer och mellan. Så, men nu har jag upplevt allt, så här, nu vet jag vad den här formen kan göra, nu har jag känt alla de stora känslorna, alla mina stora insikter har kommit. Nu, från och med nu när jag lajvar så är det bara egentligen på kul. Nu gör jag det bara för att jag älskar det, men det finns inga liksom, inget kom, jag kommer inte att förändras av detta längre. I can't even. Alltså, tala till mig senare om min 40-årskris som pågår just nu för att jag har varit på live i Spanien. Det är helt sjukt. Rollspel förutsätter att vi litar på varandra och att vi liksom möts, connectar, som vi ser på fint på svenska, med andra människor. Vi testar nya handlingar som vi aldrig testat förut och nya aktiviteter och situationer och vi är inne i nya regelsystem och nya sociala regelsystem och vi möter nya idéer och vi skapar kultur tillsammans och det är helt fantastiskt. Det är ju jättejobbigt. Inga av de här sakerna skulle jag våga göra i verkliga livet. Hur i hela tiden är det ens möjligt att vi kan det här, kan man ju fråga sig. En rollspelshistoria igen. The Roleplay Contract, rollspelskontraktet, var en artikel av Toni Sihonen som kanske var från 1997 eller någonting sånt. Det var en av de allra första live-teoretiska texterna som hade så stor betydelse. Ni behöver inte skriva upp det för det har visat sig att det inte stämmer. Men det var väldigt viktigt att vi tänkte det tankesteget. Han formulerade den här idén om rollspelskontraktet som säger att som besvarar den frågan, hur är det möjligt att vi rollspelar när man tänker efter, rollspel är ju jättesvårt och jobbigt. Varför är det? Jo, därför vi har det här implicita outtalade kontrakt som säger att när vi lajvar eller rollspelar så har vi kommit överens om att inte fördöma spelaren, döma spelaren på basen av rollens handlingar eller personlighet. Och vice versa, vi bestämmer också att vi inte agerar mot rollen på basen av våra uppfattningar om spelaren. Det är kontraktet som vi gör med varandra när vi spelar rollspel. Och det här är basen, det här är fundamentet för att vi överhuvudtaget kan lajva med varandra, är att vi beter oss på det här sättet. Sen är det ju så att det stämmer ju inte heller. Alltså det är sant. Det är sant att vi låtsas att det är så här det går till. För att kunna lajva så låtsas vi. Lite så här som man ibland går på en familjemiddag så låtsas man att man tycker om varandra. För annars kommer det liksom inte att funka. I verkligheten skulle man ju aldrig umgås med en del av de här människorna om man inte biologiskt var släkt. Men vi låtsas att vi tycker om varandra för att annars går det här inte. Okej, det här var lite en dålig metafor. För när vi rollspelar så är det ju ofta så här cool. I motsats till familjemiddagar då. Men när det är en social överenskommelse som vi har. Att rollen och spelaren är inte samma person. Och vi beter oss som om det vore sant. Men det är ju inte faktiskt sant. Det faktiska som pågår när vi rollspelar är ju någonting helt annat. Nämligen att upplevelser och känslor som spelaren här kommer in i rollen och erfarenheter framför allt, vad ska vi annars basera det på? Vi måste ju basera det på någonting. Och rollens erfarenheter och upplevelser och känslor följer ju med våra kroppar ut ur fiktionen. För en känsla är en form av kemisk process som pågår inne i kroppen. Och den kroppen delar vi ju med våra roller. Så om man känner någonting inne i livet så har man känt det med kroppen. Det finns liksom ingen diskussion. Det här är bara ett vetenskapligt faktum. Och sen så följer det med ut i det verkliga livet. Och det kan ju följa med liksom så här spökversioner och relationer. Massor med saker kan följa med. Och det är ju det här som gör rollspel till en mäktig kunstform. Om inte detta var sant så skulle det inte vara någon mening med att hålla på med rollspel. För det är ju som hela njutningen kommer ju av att vi kan försätta oss själva i en annan situation med de här propparna. Eller med de här personligheterna, som personerna som vi kallar våra riktiga jag. Och hålla på och berätta någonting annat med varandra. Det här betyder ju inte att det är okej att bryta mot rollspelskontraktet. Vi får fortfarande inte behandla varandra dåligt på basen av rollen. Rollens spel ska fortfarande hålla separat. Det är jätteviktigt. Men vi ska inte tro att det är så att de de facto är separata. De är väldigt, väldigt, väldigt mycket samma. Och när känslor eller annat, men särskilt känslor reser in eller ut ur fiktionen, i misstag eller med vilja, så brukar vi kalla det för bleed.
numera ett mycket etablerat ord. Och det kallar vi både för positiva och negativa upplevelser, så kallar vi det för blir. Och blir det inte skadligt, men blir är oförutsägbart. Och ni alla lever, så jag behöver inte egentligen förklara det här för lika grundligt som jag förklarade för nya designers som aldrig har levat förut. Men en sak som man kan säga om blir är att folk tänker ofta, och det är en sån tankefel som också många arrangörer gör, som bara säger att livet handlar om tortyr, det kommer alltså vara jobbiga ämnen, därför måste vi förbereda oss mycket på folks blir. Det är inte överhuvudtaget min erfarenhet. Jag skulle säga att folk reagerar och blir mest när det uppstår någon situation, kanske ibland helt slumpmässigt i livet, och det kan vara liksom så här världens feel good life, men så uppstår det någonting som så här ekar av någonting i våra riktiga liv. Och där så blöder vi då in och ut för att saker triggas i hjärnan som vi inte kan stoppa. Liksom. Det är inte nödvändigtvis så att de starkaste reaktionerna kommer till de starkaste ämnena. Det är nästan tvärtom, för att när vi gör live om så här starka ämnen så är vi väldigt bra på att bygga in en massa skyddsstrukturer, och spelarna är bra på att mentalt förbereda sig på och reflektera. Så, oj, nu hade jag en emotionell reaktion. Det är nog för att jag precis har upplevt en tortyr sen. Det är nog inget konstigt med det. Men när man är på ett feel-good live och man har en jättestark reaktion, då kan man ju få panik och bara säga, vad är det? Håller jag på att bli galen? Eller vad är det? Så är jag verkligen förälskad i den här personen? Eller vad det nu kan vara som man plötsligt känner. Så varför sitter jag här och gråter? Frågar man sig. Även om man vet att det är ju sånt som händer. Så känslor, vill jag bara betona, är inte farliga. Väldigt många live, nästan alla skulle vilja påstå, men väldigt många live är så här med vilje designade för. Alltså syftet är att spelarna ska känna starka känslor. Och det är ju inte i sig på något sätt överhuvudtaget farligt. Det skulle vara konstigt om vi skulle behöva beskydda liverna från så här, det som är hela poängen med att spela rollspel i någon mening. Och även om det finns live som handlar om någonting, alltså vi ska bara ha ett äventyr, vi ska bara dra den här banken, inga konstigheter, så kommer ju de där känslorna ändå. Och sen när de händer så här, men det är en del av rollspelsupplevelsen, det är liksom, det är helt normalt. Men det kan ju vara värt att när de här stora känslorna kommer som arrangör, att man ska se till att så bekräfta och säga, ja, nu känner vi du de här känslorna här. Eller ofta innan, vi brukar ofta säga inför vår live, så här, oavsett vad du känner efteråt, det är normalt. Man vet aldrig riktigt vad man kommer att känna efteråt. Nu, man ska ju inte säga det här som det är ett problem. Jag hatar när det händer på live. Det kan ju hända att ni har en väldigt stark emotionell reaktion till mitt konstverk som jag har designat för er. Det här är ju ett live som jag har gjort för att jag vill utmana er, och jag tror att ni kommer kunna ha en lite tung upplevelse. Och om ni har det så vill jag att ni ska veta att det är normalt. Det här är ett sätt som man kan försäkra sig om. Alltså så här, det här kommer ge spelarna starkare upplevelser, för de kommer hetsa upp sig så himla mycket. Det är fusk, det är manipulation, det är dåligt. Man primar dem att må dåligt. Du ska må dåligt, nu ska vi live det här live tillsammans. Du ska gå till en punkt där du definitivt mår dåligt, och sen efteråt så ska du liksom sitta där och marinera i ditt lidande. Och så att jag kan känna att jag är en stor konstnär. Fuck you, känner jag ju. Vad man ska säga är, man ska designa ett spel som ger folk de där upplevelserna. Men inför så ska man säga så här, ja, ni har ju alla kommit helt frivilligt för att spela det här livet. Som vi vet allihop så kan det så här, man kan känna många känslor när man livear. Vad ni än känner så kanske man har en stark upplevelse, kanske man inte har en stark upplevelse. Allt är okej, allt är normalt. Och vi tar dem, vi vet ju hur det är, och efteråt så tar vi och liksom, känner de känslor som vi har, och så kan vi prata om de behövs. Okej, bra, fine. Man behöver inte dramatisera det. För att om man framar det så här, detta är farligt eller detta är riskabelt, så kommer ju folk att bli rädda. Det är lite onödigt att göra folk rädda för saker som inte är farliga, kan jag tycka. Tror jag fråga så? Ja. Eller kommentera, men om man har ett live där designen är att det ska vara ganska jobbigt emotionellt, och det ska ha ganska jobbiga teman i sig, och arbetet att det kommer hända scener som kommer rent logiskt sett vara lite tryggande och jobbiga, då måste man väl få informera så att man har rätt typ av människor på landet. Ja, för det kommer ju inte, annars så är de ju inte där. Men om de redan har valt... Happy people som inte vill gråta... Ja, då skulle de inte spela det livet, så att säga. Ja, precis. Så det är definitivt, man ska vara väldigt tydlig. Men nu menar jag så precis innan livet börjar, så att säga. När de redan har valt att spela ditt liksom misärtortyr-live, då är de ju där. Så de vet nog att det är ett misärtortyr-live de är på. Din uppgift i den situationen, precis innan livet börjar, jag pekar nu på den andra cirkeln där, är att skapa en miljö av trygghet och tillit. Ditt jobb just då är inte att informera om livets innehåll. Alltså det kan också vara det. Det kan ju vara så här, om du plötsligt mår dåligt så är offrummet här och där finns en person som kommer ge dig en kram och en kaka. Välkommen, anytime. Även om du inte mår dåligt men känner att du behöver en paus, och stig ut också och gör det. Alltså det handlar väldigt mycket om ton. I tidigare är syftet att så här välja rätt spelare, men när spelarna är där så litar vi på att vi redan har rätt spelare. Och då kanske du kan säga, ibland säger vi så här,
Om du märker under spelets gång att det här var inte en dag då du kunde spela det här livet, så är det självklart okej att bryta. Kom och säg till oss så vi inte blir rädda om du försvinner. Men att man, då är syftet att skapa den här. Därför att då, när du är off precis innan folk går in, så är ditt jobb att skapa den där communityt av trygghet och tillit. Där alla vi som är här tillsammans, vi litar på varandra, vi kommer att hjälpa varandra. Så här, om det går till skogen så är det fint. Jag är här, jag finns här för en kram eller information om du behöver. Den tonen hjälper dig där. Och orsaken till det är ju att ju tryggare folk känner sig med varandra och i situationen, och framför allt med dig som arrangör, desto djupare kan de gå in. De kan spela så sjukt mycket hårdare om de känner sig trygga när livet börjar, än om de känner sig lite så nervösa, hur kommer det här att gå till? Och det har vi testat jag systematiskt. Jag missförstod vad du sa innan, det var därför jag påpekade den här grejen. Precis. Jag tror att vi är ense ur sitt sammanhang. Ja. Så jag självklart ska man ge en trygg känsla precis innan man går in och spelar, annars kommer inte spelarna må bra. Exakt, så, men det finns väldigt många arrangörer som tycker att det är ett bra tillfälle att så här, frama, för nu ska vi må dåligt tillsammans, det här kommer bli läskigt. Men det är inte så bra. För då kommer folk att spela försiktigare istället för att spela hårdare. Och mitt syfte som designer är att folk spelar så hårt som möjligt, om det var det som var poängen med livet. Det, jag tänker att dessutom finns en väldigt stark expectation management del i det. För att om du precis innan livet börjar säga att det här kommer bli jävligt tungt. Då säger du till alla spelare som inte har en stark känslomässig reaktion att de har gjort fel. Och då hamnar man i ett narrativ efter livet där det är så här, oj vänta, gjorde jag... Jag hade ett bra live, men... psykosen som ofta händer, alla bara såhär, oj, vänta, jag måste... Varför gråter jag inte? Ja. Det här var skittungt, och så tänker man inombords, jag gjorde fel. Precis. Så den allra vanligaste emotionella reaktionen som folk har på live är att de blir jätteledsna. Till exempel att de börjar gråta för den oförklarliga skälen. Man efteråt, så man kanske inte tycker man har förändringsstyrning så live, men så tar slut och så plötsligt så gråter man och kan inte sluta och sådär. Och det här är ju en risk som finns. Liksom så här, det finns en risk om du spelar det här livet, eller vilket live som helst skulle jag då vilja påstå, på basen av den här erfarenheten, att du plötsligt blir djupt ledsen. Och vi är här i det här rummet, vi vet ju. Vi har sett det här tusen gånger, just att nästan alla har upplevt det också, så här, att man är på ett live och sen så blir man så himla ledsen. Och man säger, varför är jag ledsen? Och vi vet vad det är, så vi kan förklara det för varandra. Vi behöver inte förklara det för varandra, vi tar det lite för givet. Och jag funderar mycket på det, så här, vad är den här live-sorgen som pågår? Varför efteråt? Vad är det som händer? Ja, engelska och svenska, så då jobbar vi. Varför man känner sorg på live? Ja, men det finns några olika, det här är huvudorsaken. En är att när spelet tar slut så har man precis tillhört ett fiktivt community, ett sammanhang där relationerna är liksom på riktigt. Fast de tyvärr inte är på riktigt hur länge som helst. Men medan man var där så var det på riktigt. Och nu finns de inte mer. Och jag tillhörde ett sammanhang. Och det var underbart att tillhöra ett sammanhang. Och nu är sammanhanget borta. Och det är sorgligt. Klart som fan att det är sorgligt. Och det känner man i kroppen innan man känner det i hjärnan. För hjärnan är så att det här är bara ett live. Det är inte på riktigt. Det är okej. Jag förstår väl att de här människorna inte finns. Men kroppen förstår inte. Var är de? Var är min familj? Var är mitt team? Var är min... Vad det nu är? Var är min kung? Grief about loss of the fictional world. Det kan ju vara så att det här var en fantastisk värld att få leva i. Det var bara så fett att få vara i den här, i det här fantasy-livet. Och till och med fast det var ett krig. Men det var bara så fett att få vara där. Kanske det var så att man hade ett syfte. Man kanske spelade krigshjärta och man tillhörde ett sammanhang. Och det sammanhanget hade ett syfte. Och man höll på med någonting som var väldigt, väldigt viktigt tillsammans. Och det var fantastiskt att få tillhöra en grupp med människor som gör någonting viktigt ihop. Och som har en mening med sitt liv. Även om det kanske blir ett ganska kort liv och hårt. Så är det ändå, till och med hemska världar kan vara fantastiska att få vara en del av. Och när det försvinner så kan man bli väldigt ledsen. Och det här är också normalt. Sen har vi så här empatisorgen. Som är så här, jag har spelat ett live med politisk innehåll. Eller jag har spelat ett helt opolitiskt live. Och råkat se en parallell med obehagliga saker som händer i verkligheten. Jag drabbas av att nästan alla västländer var fullständigt svek alla sexuella minoriteter när HIV-epidemin kom till västvärlden. Det här är ett fruktansvärt brott mot mänskligheten som alla våra länder gjorde. Och vi tycker att våra länder är ganska så demokratiska och bra. Och vi gjorde någonting fruktansvärt. Och sen dessutom så har vi ju inte ens botat AIDS ännu. Så det finns ju en massa människor som möter en massa fördomar hela tiden. Och det här är ju fruktansvärt. Och det kanske man tänker på väldigt mycket efter att man har spelat ett live som handlar om det ämnet. Och då blir man jätteledsen för att världen är hård. Eller man spelar ett live om förtryck. Och sen så tänker man på förtrycket i världen. Eller man spelar ett live om patriarkatet. Och så tänker man på sitt eget liv. Och så blir man jätteledsen.
Och det är en bra reaktion. Det är ju inte osunt att man sitter och pratar om att det är ondskefullt i världen. Man känner det i kroppen. Det är en jättebra reaktion. Men det ska också normaliseras. Det är bra att man alltså så här, inte så här, jättebra vilket helgon du är som gråter för de här människorna vars känslor du inte har känt, by the way. Du har varit lite och smakat på deras upplevelser, inte upplevt dem. Alltså så här, proportioner är ju viktiga, men det är ju inte dumt eller farligt att man gråter för det finns ondska i världen. Och sen en annan väldigt typisk grej är att man har låtit bli att tänka på sitt liv i 3 dagar, 5 dagar, kanske 7 dagar till och med när man är i Norge. Och så kommer man ut och bara, jag hatar mitt jobb. Jag trivs inte med min man. Jag kanske är inne i en djup depression. Herregud. Det bra råd. Gör inga stora livsbeslut första 30 dagarna efter ett start live. Men så är det ju. Alltså, när vi är i vårt egna liv så är det svårt ibland att se det egna livet. Och när vi får ta en paus från det egna livet. Det här ibland, i andra kulturer kallas det för semester. Eller interrail eller vad det kan vara. Man åker till Indien för att finna sig själv. Och sen kommer man hem och bara, vad är det här för vansinnig situation som jag har försatt mig i mitt liv? Jag står inte ut, jag måste ändra på allt. Och den, självklart kan man få den effekten av live. Och man kan få det väldigt mycket snabbare. För att när man är på semester så låtsas man i alla fall om man är sig själv i någon mening. Men vi får ganska mycket paus på ganska kort tid. Och då får man perspektiv. Och det här är en helt rimlig reaktion. Men hur i helsike ska vi förklara det för människor som inte har liveat förut? För det är också helt orimligt att du arrangerar ett Harry Potter live och det kommer några nybörjare och du bara, vad så du vet, det kan vara så. Jag säger inte att det är så, men det finns en ungefär 5% chans att på måndag så kommer du vilja lämna din man. Alltså det är inte rimligt att varna folk för det. Men det är någonting som faktiskt kan hända och det har inget med livet att göra, det har med deras liv att göra. Men de kommer nog att peka på er och säga att det är ert fel. Så det här är liksom lite en utmaning som vi har. Vi är inte jättebra som live-arrangörer eller som live-are på att förklara för människor som inte live-ar varför live, hur live känns eller hur mäktigt det är. Vi är jättedåliga på det och det är därför folk tittar på oss med den här blicken när vi berättar om live som vi har varit på för icke-live-are. Och det ska man bara göra i mycket korta meningar för de förstår ändå inte. Om man inte kan kommunicera med 100% tydlighet till sina spelare vilka slags upplevelser de kommer att ha, till exempel det kommer att finnas tortyr och misär på detta live. Då räcker det inte att låta dem opta in, jag förklarar termerna snart, in i livet. Det vill säga, vi har pratat väldigt mycket nu om player selection. Vi ska få de rätta spelarna att komma dit. Men det är också så att hur mycket vi än anstränger oss så kan vi inte lyckas med att förmedla för dem exakt vad det är. Vi är inte ens jättebra på att förmedla till för erfarna liveare. Vilket live vi arrangerar. För de kommer ju, erfarna live, deras huvud är fullt med idéer om alla live som de har spelat förut. Och om du gör någonting annorlunda så kommer de ändå att tro att du arrangerar ett live som de redan har spelat. Mycket underligt faktum, men så är det. Och om det är nybörjare så fattar de ingenting om hur kraftigt det här kan vara. För man säger att det kan hända att du har starka känslomässiga reaktioner. Ja, det är därför jag är här. Och sen efteråt så är de här förkrossade och bara, du sa ju ingenting. Jo, vi hade 3 timmar samtal specifikt om det här. Men du sa ju ingenting. Och så är det. Och för att vi inte kan, jag vet inte vad jag skrev, om du inte kan kommunicera, eftersom du inte kan kommunicera för spelarna, vilken slags erfarenhet de kommer få, så räcker det inte att låta dem välja att delta i livet. Vi måste också kunna låta dem hela tiden återaktivera sitt samtycke. Jag måste välja varje sekund att fortsätta spela eller dra därifrån. Så när vi pratar om opting in och opting out, opta in och opta ut, det ordet är släkt med ordet option, alltså alternativ. Det här handlar om ett val. Du kan göra ett val. Jag kan välja att delta eller jag kan välja att inte delta. Och det här är liksom en designideologi som jag tror är väldigt sansad, som är att man i arbetet, oavsett vilket syfte man designar för i någon mening, att man alltid tänker att grunden måste vara att hjälpa sina deltagare, ge dem makten att ta hand om sin egen upplevelse. För jag kan inte ta ansvar för varje deltagares känslor och upplevelse varje sekund, det är fysiskt omöjligt. Jag kan inte göra det för en person. Så de måste kunna göra det själva. Och vad måste finnas på plats i min live design för att spelarna ska kunna ta hand om sig själv? Det är ju frågan. För att låta dem ta de här valen. Så om vi då tittar på den här så, rör det, så är det framförallt då på 2 nivåer. Det första har vi talat om ganska mycket, när vi väljer delta i livet. Där ska de få väldigt, väldigt mycket information om vilken slags upplevelse det är. Jag menar inte att man ska ha full transparens. Överraskningar kan vara jättekul. Men kanske inte så här. Man ska aldrig ljuga om genre.
blir en helt annan föreläsning. Men det blir inte bra om de tror att de ska spela ett historiskt live och sen så visar det sig vara ett skräcklive. För de kommer att spela i fel genre, så det kommer liksom inte att bli en bra, snygg narrativ upplevelse. Aldrig en bait and switch. Aldrig att man säger att det är en sak och att det är någonting annat. Då är det bättre att de ser någonting och så får de ta risken helt själv. Liksom. Men i alla fall, man ska veta vilken typ av grejer som ska finnas där. Och när du berättar för dina spelare om till exempel vilket slags innehåll som alltså så här, tortyr kan finnas eller... Familjevåld är ett tema som vissa spelgrupper kommer att ha att göra med. Så även om man håller det på en allmän nivå så är det ganska bra att låta någon annan än en själv sanity checka sin, liksom den här spel, som, någon som kan spelet som inte är en del av spelorganisationen. Se, vad ser de för innehåll som skulle kunna vara problematiskt? Jag hade en väninna som är ungefär min ålder som var och spelade ett live som heter De La Bette. Och nu är jag precis inte helt säker på vad det var. Kan det vara i Polen kanske? Tjeckien, tack. Det är jättemycket dead baby plots. Jag vet inte vem som har skrivit. Vad sa du? Det var väldigt mycket. Dead baby plots. Mycket handlingar som handlar om döda bebisar. Och jag vet inte vem som har skrivit det, men nu, därför så kan jag nu säga så här med glad fördomsprofil. Jag har också spelat live som innehöll mycket döda bebisar i plotten. Och de liven var ofta skrivna av 20-någonting-åriga snubbar. Eller ibland 20-någonting-åriga tjejer. Det var, jag var också själv på den tiden 20-någonting-åriga tjejer. Jag kan säga med ganska stor säkerhet. Jag kan också kanske själv ha skrivit en död babyplott. Jag hade ingen jättestark relation till så här döda babysar som liksom plott device när jag var 22. Men nu så är jag ju omgiven av kvinnor som desperat försöker ha, eller familjer som desperat försöker få barn innan det är för sent. Och nu så är relationen till den typen av innehåll jävligt annorlunda. Och det hade jag aldrig någonsin tänkt på när jag var 23, tror jag. Och därför så här, det handlar, det, självklart det här handlar också om saker som rasism. Och så här, nu på Nordic Art Talk om några veckor så är jag ganska säker på att vi kommer att höra ett föredrag som handlar om hur det är som svart amerikan att spela på ett western live där du kan bära vapen som ser riktiga ut utan att riskera att bli skjuten på riktigt. Jag får lite gåshud. Vi kan inte se allt. Alla nivåer. Så det hjälps, vi får hjälpas åt. Och ju mer diversitet man har i sin arrangörsgrupp eller bland sina vänner, desto mer kan man lära sig om det. So much for choice. Sen, medan livet pågår, där ska det också kunna optas in. Jag måste kunna välja att delta i varje situation. Så, om jag ska kunna opta in så betyder det att jag alltså aktivt ska välja att delta i någonting som ett live eller i en situation under livet. Och för att kunna välja att delta aktivt, så måste jag ha någon slags aning om vad som kommer att hända. För annars är det här ju inte liksom, det här är ett meningslöst samtycke. Informed consent, jag försökte få hjälp av Johannes med att översätta informed consent till svenska. Det bästa vi landade i var samtycke med adekvat kunskapsunderlag. Wow. Jag rullar av samtycke av... Med adekvat kunskapsunderlag. Alltså, det i sexsammanhang, förhandlingssammanhang, så pratar vi idag mycket om så entusiastiskt samtycke och sånt. Och det är bra, men på live så är det inte liksom riktigt, det är inte det vi menar. Jag menar så här, jag behöver inte entusiastiskt samtycka till att min roll kommer att bli gruppvåldtagen. Liksom. Det skulle kännas lite konstigt. Men däremot så kan jag göra ett, så här, ett välinformerat val. Kanske välinformerat samtycke skulle kunna vara en term. Jag kan behöva, för att känna att det är okej att spela den scenen, så behöver jag till exempel veta att den scenen kommer att hända. Så att jag kan välja om det här är någonting som jag just då är okej med den simulationsnivån som livet har, delta i eller inte. Och det här kan för övrigt hända på förlåt? Slutet på adekvat samtycke. Ett samtycke med adekvat kunskapsunderlag. Vi kan bara kalla det välinformerat samtycke. Och nu så finns det här, för det kan hända på lite olika nivåer. En är den narrativa nivån, som är så här, vilken typ av handlingar kan hända i plotten. Kan det förekomma inne i fiktionen att min roll blir våldtagen till exempel? Sen en helt annan nivå är, kan det förekomma på livet att jag spelar situationen där min roll blir våldtagen? Och det här är två olika säkerhetsnivåer och det finns orsak att fundera över bägge. För en del människor, många människor, så är det helt okej att den scenen kan hända. Vi kan säga, okej, nu händer det, men vi kommer inte att spela det på något sätt, utan vi kommer att säga, okej, nu har vi nått den punkten där det här händer. Och sen efteråt så spelar vi det. En annan människa tycker att det får inte ens finnas i backstoryn. Alltså för många människor så är det en gräns som säger, om det finns en roll på det här livet som någon gång före livet började ha blivit våldtagen, så kan jag inte spela det här livet, för att om det kommer på tal så är det för jobbigt för mig. Och det här får man får känna lite så här, vad som är rimlig nivå att lägga sig på. Men nu menar jag specifikt under livet, när plotten går i någon riktning, så måste jag kunna välja
att jag måste kunna kontrollera vilka scener jag ska spela och inte spela. Och sen så är det ett designbeslut, ska jag också kunna bestämma vad som händer i plotten eller inte? Det finns människor, många av dem är jättenära vänner till mig som är amerikanska designers som jobbar mycket med livesäkerhet, som anser att det är aldrig riktigt tryggt om jag inte kan kontrollera också vad som händer i fiktionen. Det vill säga, jag kan hindra den plotten från att utspela sig om jag inte är okej med att spela den som spelar det. Jag tycker, om målet är att kunna inkludera alla, då kanske det är rimligt. Men i mina live är inte målet att inkludera alla. Jag flyttar hellre den optingen tidigare. Alltså då ska man kanske inte spela det live, men om du är på livet så ska det vara okej att det händer i handlingen. Men sen kan jag ju välja, så, då är sen det ett annat designbeslut, det är så här, ska jag tvinga spelare att spela de scenerna rent fysiskt? Nej, det kanske jag inte ska. Eller kanske jag ska, beroende på livet. Alltså, jag har väldigt lite så moraliska regler. Jag kan inte tänka mig någonting är förbjudet på live så länge det inte är farligt på riktigt. Så här, om folk på riktigt, alltså om det ger mening, om det stöttar livets syfte, om alla spelare vill, om det är lagligt, okej, så är det här. Alltså, många av dem skulle jag inte göra som företagare. Det skulle verka dumt, det kan bli dålig stämning i pressen. Så här, på spåret vinnare arrar orgie live. Så här, det skulle jag inte tycka var så bra. Men jag har så inga moraliska invändningar mot att någon annan gör det. Så, knock yourself out, bara alla spelare har jätteväl informerat, så här, optat in i det. Både i livet och sen, för sen. Allt som händer så ska det vara adekvat samtycke. Sex är alltid ett lätt exempel att använda, men det är ju, i verkligheten kan det vara väldigt liksom, andra typer av situationer som är mycket svårare att spela. Så mycket av det här handlar om tillit. Spelarna måste lita på dig och de måste lita på varandra. Och det att spelarna har dykt upp på ditt live betyder faktiskt inte att de litar på dig. Det är väldigt viktigt. De kan vara inspirerade av din genialiska live-idé, de kan tycka att det är ett starkt koncept, de kan tycka att ditt venue är väldigt häftigt. Men du ska inte tro att de litar på dig bara för att de är där. Och det är ju ett problem att om man har en spelare som har en dålig situation och de väljer att inte tala med dig om det, utan till exempel tala med en kompis som inte ens är på livet. Då är det ett tecken på att de inte litade på dig i den stunden. Eller att de inte kunde hitta dig rent fysiskt, också ett vanligt problem på live. Men man måste faktiskt förtjäna förtroendet på sina spelare. Och jag kan tycka att det är en trade-off nästan i hela den här tidslinjen. Alltså jag sa att på alla de här punkterna var det fanns ett ord. Det blir ju väldigt mycket om man ska designa för allt det där. Men man behöver inte göra allting samtidigt. Om man gör några saker väldigt bra tidigt i processen så behöver man väldigt mycket mindre till exempel spelmekanik under spelet för att bygga kalibrering. Så till exempel, om du anmäler dig till mitt live, eller låt oss säga tvärtom, om jag anmäler mig till ditt live och varje gång som vi är i kontakt så är du artig och glad och konsekvent och svarar inom rimlig tid och dissar inte mig för mina frågor. Till och med när jag frågar sånt som står på hemsidan så säger du på ett vänligt sätt att det står på hemsidan, men svaret är det här. Du skriker aldrig åt dina deltagare. När jag dyker upp på livet så ser du inte ut att precis ha gråtit. Du skriker, jag ser inga teammedlemmar i arrangörsgruppen skrika åt varandra. Jag ser inte att det är dålig stämning. Även om det väldigt ofta är dålig stämning, för ingen har ju sovit på några dagar. Det är ju ingen diskussion om det, självklart blir det så. Men spelarna ska aldrig någonsin se hur ni mår på riktigt. För vet ni vad? De är inte intresserade av ert martyrium. Om ni är martyrer så kan de inte lita på er. För då handlar det här spelet om er, det handlar inte om deras spelupplevelse. Och det här är faktiskt lite, man skulle tro att det här är självklart, men det är ju inte självklart. Och jag kan säga, det här har jag ju lärt mig om att vara den arrangören som står där och skriker åt spelarna. Det ska man inte göra, för det är bara dumt. Men om man lyckas med det här, å andra sidan så är det här så här basic hygien, så om logistiken fungerar. Om jag har designat en bra check-in-process så att inga spelare behöver stå i kö 45 minuter. Vilket mellan någon anledning väldigt, väldigt, väldigt ofta måste göra på live. Då kommer ju, och sen så har jag en glad och lugn ton i briefingen eller workshop eller vad jag nu har bestämt mig för att ha. Då kommer de att lita på mig jättemycket. De kommer att tänka att de vet fasen vad de håller på med. Det här är ett tryggt live. Baserat på ingenting, förstås. Det kan ju hända att du är världens otryggaste design i alla fall. Men de kommer att tro att du vet vad du håller på med. Och du kommer att få så otroligt mycket goodwill. Det här är ju också ett ansvar. Det är därför du inte får göra farliga live. För det kan hända att de inte fattar att det är farligt. För att du verkar ju så otroligt pålitlig.
Och igen, det är en rimlig reaktion. Att du verkar ju så proffsig, så självklart så skulle du inte på riktigt spränga dina spelare. Och du tänker ju så här, här sprängs det, så det fattar de väl att de inte får komma nära. Alltså, det är ett ansvar. Så här. Det här är så här lite så här frihet under ansvar. Men om spelarna litar på dig, och om du kan bygga allt som händer på plats, oavsett om det är en workshop eller om du får dem att bära stolar tillsammans, eller vad fan det nu är för teambuilding som pågår, och de litar på varandra, då kommer du inte behöva ha så himla mycket så här safe words och calibration mechanics och en massa så här metatekniker för att liksom förhandla om hur någonting ska gå till. Därför att de kan lyssna in varandra. De kommer att närma sig varandra med tillit och öppenhet istället för med så här panik och nevroser och misstro som man gärna ofta gör i sociala situationer ute i verkligheten eller också på live. Och det är därför som det är så himla viktigt att vara den där sansade pålitliga arrangören. Och eftersom spelare är idioter och så här skitjobbiga, ärligt talat, spelare är ju väldigt jobbiga, det vet ju alla arrangörer, och de kommer med helt orimliga krav hela tiden. Så det är väldigt svårt att uppfylla det här. Men på något sätt, och det finns ju saker man kan göra, om man ser till att svaren på deras frågor finns på en sajt, så kommer man ju kunna gallra bort åtminstone 70% av mejlen. Så är man lite mindre arg på dem och då har man potential att vara liksom lugnare längre fram. Men så därav en bra FAQ. Och framförallt en sida på er sajt där det står, är detta live för mig? Så står det så här, vem som ska spela det. De kommer att hjälpa en så otroligt mycket med säkerhetsdesignen senare i processen. Yes. Så vi har sagt, vi kan inte förklara hur live känns eller varför det är mäktigt. Också okomplicerade och inte djupa live kan ge jättestarka upplevelser. Och det är alltså jättesvårt att verkligen ge folk ett välinformerat val. Att opta ut är då att välja att inte delta i någonting som håller på att börja eller som redan pågår. Och att för att kunna opta ut ur en situation eller en scen, så är det ganska viktigt att man kan se att det kommer att hända. Så till exempel, så på ett väldigt basal nivå, om man har en slagsmålsmekanik som är att vi slåss liksom på riktigt men lite så här långsamma, eller vi slåss full kontakt med low impact, vi slår inte så hårt. Så det kan man också ha en regel som är så här, man får aldrig någonsin anfalla någon bakifrån. För att man måste kunna anfalla framifrån så att folk har en chans, en rimlig chans att så här, göra någon form av beslut. Och då kanske till exempel om det är så här, jag är ryggupatient, jag är nyligen ryggopererad, jag kan inte delta ens lite i en slags målscen. Då kanske man ska ha ett litet handtecken eller ett ord som man kan säga när man ser att nu kommer det här att hända. Då optar jag ut från den scenen. Vi kan säga, för beroende på din design, antingen händer det i fiktionen eller så händer det inte i fiktionen. Men man måste kunna se att det kommer att hända så att man kan göra de här valen. Alltså, för att kunna välja att inte delta nu under livet så måste man kunna antingen styra handlingens riktning så att jag i roll kan lösa detta, eller, och eller, kan man vara båda, pausa spelflödet. Vi brukar säga stoppa spelflödet tidigare, men det är faktiskt ett språkbruk som är ganska destruktivt för att ingen vill att livet ska stoppa, men ingen har några problem med att livet ska pausa. Så jag rekommenderar ordet pausa. Det tog mig också så här 10 år att hålla på med det här, för jag kom på det. Och eller att lämna situationen. Och eller lämna hela livet om man behöver göra det. Och man ska kunna göra alla de här sakerna, eller de som vi väljer att använda, utan att vara rädd för att bli socialt bestraffad. Det får alltså inte kosta mig någonting att vara en person som behöver lämna en situation just då. Det måste normaliseras så till den grad att det inte finns några som helst negativa konsekvenser för mig att ta hand om mig själv. För annars kommer jag som spelare inte att ta hand om mig själv. Men det då går vi tillbaka till det. Vi pratar om så här, vad är normalt beteende tidigare. Och normalt beteende, eftersom normalt beteende aldrig är en naturlag. Utan normalt beteende är någonting som är en social överenskommelse mellan människor. Så betyder det att det är alltså en kulturell mekanism som går att designa. Om vi kan skapa en kultur, en fiktiv kultur inne i ett live. Så vet du redan hur man skapar en specifik kultur ute i verkligheten. Det är exakt samma redskap. Exakt samma redskap som gör dig väldigt bra på att skapa fiktiva kulturer, gör dig också bra på att skapa verkliga kulturer. Och den efforten ska man sätta in så att det community, dina spelare, din förening gärna, om man har liksom en återkommande grej, att de alla känner att det är okej att ta hand om sig själv. Ett jättekonkret sätt att göra det här som man kan göra är att man ser till att man i briefingen 1000 gånger tvingar spelarna att säga spelare är viktigare än live. Players are more important than games. Alltid. Players are more important than games. Alla tror att de vet det, men de vet ju inte. Och jag tycker också att players are more important than games. Utom jag förstås, för jag är ju inte viktig. Min upplevelse,
min trygghet är ju inte viktig. Ja, det är ju bäst, jag vill inte sabba för någon annan. Nej, players are more important than games. Gäller din upplevelse, gäller min upplevelse. Jag ska ta hand om dig och jag ska ta hand om mig. Och om man lyckas etablera det som en baseline så har man kommit ganska långt. Men många livekulturer är så långt ifrån det där. Så det är liksom en resa som man får, det får man jobba på live efter live efter live för att nå den punkten. Som designer så blir man ju också jävligt förbannad. För att i verkligheten, alltså in my heart of hearts, så tycker jag självklart att mitt liv är viktigare än någon jävla spelare. Men det här är bara en emotionell reaktion som jag har som konstnär. Det får jag bara lägga åt sidan. Därför att i verkligheten så är spelare viktigare än mitt liv. Och det är bara så det funkar. Särskilt om jag någonsin vill arrangera ett annat liv, vilket jag självklart vill som speldesigner, så är det ju väldigt bra att jag kommer ihåg att jag jobbar här med människor. Och det är just de människor som kommer dit för att ge min skapelse liv tillsammans. Och göra den till någonting mycket fetare än jag någonsin kunde ha gjort själv. Så det minsta jag kan göra är väl att fucking låta dem ta hand om sig själv. Yes. Så. Man måste fysiskt kunna lämna varje situation. Man måste kunna lämna situationer utan att det blir jobbigt för spelaren. Och det här betyder ofta också att man måste kunna lämna situationen för att, så att det inte blir jobbigt för karaktären. Det finns en teknik som vi har börjat använda ganska mycket de senaste åren som heter lockdown. Som är bara ett handtecken som inte är samma som off. Det betyder bara, jag kan inte spela den här scenen just nu. Nu går jag härifrån. Så här, nu går min roll härifrån. Följ inte efter. Alltså, så här, en annan spelare kan komma och kolla om jag är okej eller någonting sånt. Men det betyder bara att jag pallar inte spela den här. Jag pallar inte kolla på den här stripteasen just nu. Så jag bara går ut. Men det är liksom ingen grej. Så här, behandla det som om min roll hade gått på toa. Det är inte. Och det är ett sätt att göra det så här mellan, liksom, i kanten mellan spelaren och rollen på något sätt. För annars blir det ju lätt så att man bara, åhå, den personen lämnade konungens gästebud dramatiskt när det blev hon är alltså en spion som, ni vet, och sen så uppstod den jävla plotline som man bara, nej, alltså jag fick en nervös, jag fick diarré eller jag fick en panikattack. Alltså så här, det är inte samtal som jag vill ha med någon, såklart. Och det är rimligt att kunna liksom så här möjliggöra för det hela tiden. Yes. Ibland vill spelaren inte pausa spelflödet eller stiga ur situationen, vilket ofta är de redskap som finns tillgängliga. Det här är så jävla jobbigt när det händer. För att då säger man så här, nu har jag givit dig alla de här redskapen för att ta hand om dig själv. Varför tog du inte hand om dig själv? För sen kommer du och gråter och bara, ditt liv sabbade mig. Och det gjorde jag. Ibland så är det så här, not my fault, still my problem, still my responsibility. Och ibland så är det för att jag hade gjort dålig design. Men de vanligaste orsakerna varför folk inte tar hand om sig själv i en live-situation är grupptryck. Man tror att det finns förväntningar. Det här är nästan samma sak som grupptryck. Alltså man tänker sådär att ingen kommer ju säga, det här är inte den typen av grej som det är okej att bryta för. Och därför så förväntas jag nu inte bryta här fast jag behöver bryta. Eller pausa, förlåt. Just det, pausa. Man tror att det kommer störa de andra spelarna. Som vi vet, om folk har så här pausat eller behövt gå någonstans. En så här, spelare går på toa hela tiden. Det här är faktiskt inte ett problem. Men om spelaren behöver lämna en situation för att de inte vill vara i en situation, då tror spelaren plötsligt att det här är ett gigantiskt problem. Och det kan hjälpa att bara verbalisera det här i briefingen. Så här, om du behöver pausa, till exempel för att du behöver gå på toa eller för att du inte behöver, liksom, för att du inte pallar spelaren sen, så går det bara, det är lugnt. Och då lägger man dem på ungefär samma nivå av dramatik och det hjälper folk omedvetet att liksom, tycka det är okej. Det är kanske ett jäkligt bra live och storyn är så himla spännande. Och jag tänker att om jag går till offrummet nu ska vi inte få veta vad som händer. Och det är jättesvårt att jobba mot. För att om det är så spännande att jag stannar fast jag märker att nu är jag för trött. Eller nu är jag... Många typer av sociala problem som man har. Eller utmattningsgrejer eller liksom social utmattning. Men social eller fysisk utmattning är de vanligaste sätten att sabba sig själv. För att det är för roligt på livet. Och det är svårt att ta hand om sig själv för man vill veta vad som händer. En annan grej som kan hända är att de fiktiva relationerna är så starka. Att min lojalitet till min fiktiva bror eller min fiktiva kung eller min fiktiva pojkvän är starkare än mitt, i stunden än mitt ansvar mot mig själv. Och det är också jättesvårt faktiskt att göra någonting åt. Men det här var checklistan som ja, det är ungefär vi har täckt in det här. Så alltså, är det nödvändigt för fiktionen att alla karaktärer finns närvarande på alla, i alla situationer? Är det fysiskt möjligt att lämna spelutrymmet, alla spelutrymmen under hela livet? Är det fysiskt möjligt att gå ut? Har du workshoppat, övat din mekanik som du använder för att pausa spelet eller minska intensiteten i en situation? Vad är det sociala priset för att använda den här typen av mekaniker? Och då principen att spelare är viktigare än spel.
när jag talar om spelmekanik så kan det vara ett handtecken eller ett safe word eller några snidiga band som man använder eller någon så här, att man pekar på någon lapp. Eller, alltså det kan vara vad som helst. Men det kan också vara så här, offlive, kan vi spela det på det här sättet? Så här, offlive, jag tror att så här, det här ska bli en våldsam situation, hur skulle du vilja spela det? Det är också en kalibreringsmekanik. Alltså det behöver inte vara komplicerat, det kan vara så enkelt. Vilken som helst kommunikation mellan spelarna som inte är kommunikation mellan rollerna faller ju in i det här. Men oavsett vilka metoder man använder så är det viktigt att spelarna faktiskt har övat. För att de tror kanske, de läste ju det i en pdf för flera veckor sedan. Nej, det funkar alltså inte. På samma sätt som de inte heller kommer att komma ihåg vad rollens syster heter, så kommer de inte komma ihåg hur man gör någonting om man inte har övat. Lite fotnot för er som jobbar med EduLARP, alltså utbildningslive, till exempel skollive. När deltagarna har tvingats att delta och ofta inte får opta ut, så hamnar man ju i en besvärlig sits, för att hela den här principen fallerar ju helt och hållet. För de får ju inte ta hand om sig själv. Och om du försöker bygga in ett en situation där de får ta hand om sig själv, så har du rätt ofta någon lärare som säger att det här är inte okej och alla måste stanna. Och det får man ju på något sätt fighta sig mot. Jag hinner inte gå in så mycket på metoder för det här, men det är någonting att ha i bakhuvudet. Okej. Rubriken saknas, det står möjligheten att stiga ut ur fiktionen eller pausspelet, men framförallt möjligheten att stiga ut ur spelet är ju inte bara en säkerhetsfråga, det är också en säkerhetsfråga. Den är nödvändig för nödsituationer. Man hoppas ju att om det skulle vara en nödsituation som gäller alla, så bryter alla spelet. Men en nödsituation kan ju också vara så här, nu kommer det en ambulans. Jag skulle fortfarande pausa spelet för alla, jag tycker det är rimligt, för att annars blir folk oroliga, det blir ryktespridning. Det är bättre att alla, att man tar en paus, man förklarar för alla vad som händer och sen fortsätter man spela. Men det är i alla fall nödvändigt av den orsaken. Man måste kunna pausa spelet för att kunna kalibrera spelintensitet mellan grupper, mellan spelare och individer och grupper. Man måste kunna pausa spelet om det är så att man till exempel har en så kallad blackbox på sitt live där man kan spela andra typer av scener. Men då är det liksom, sen, det måste ju finnas något sätt för mig att lämna en scen så att jag kan gå och spela en scen på det andra stället. Det är viktigt att kunna pausa spelet och kunna lämna spelet för att en spelare blir ju sjuk. Alltså så här, ibland får man också bara det. Det är sånt som händer och då är det ju jättebra om inte hela livet går sönder för alla. Det är också inte ovanligt att man får ett sms från sin barnvakt eller någon sån skit och så måste man iväg av den orsaken. Och igen, det är en precis lika, så du måste ändå bygga att det där är okej. Och då kan du ju precis lika gärna använda den för din säkerhetsdesign så att säga. Och också för att av fiktiva orsaker, vampyrer till exempel går ju inte på toaletten, men mänskliga spelare behöver ofta kissa och då är det bra om livet inte går sönder om de behöver göra det. En regel eller ett föremål, någonting som hjälper spelare känna sig trygga att spela, kallas för alibi. Jag nämnde det lite kort, att det är någonting som man kan hålla på med. Till exempel så hade vi den där slöjan i början som var en signal som är ett alibi, som säger att det som jag gör nu, det räknas inte. Och det att man är på ett live är ju ett alibi i sig själv. Men det där kan man bygga med i många, många situationer. Ju knepigare grejer man vill att livearna ska göra under livet, desto mer flera nivåer av alibier kan man bygga in. Så till exempel om en auktoritetsperson på livet säger, nu vill jag ha en dekadent fest, eller så här, ni, så här, roa mig. Så här, nej men hårdare. Alltså, så kan man liksom, man kan använda in-game auktoritet till exempel till att tvinga spelare att göra någonting som de ändå gärna skulle vilja göra, men som de inte vågar själv. Och det kan ju också vara bara helt sociala grejer. Man kanske har någon som man vet är jävligt bra på att sjunga och som har lite musik, men de kanske också som passar för livet, men de kanske är lite blyga för att sjunga. Och då kanske de inte så spontant kommer att börja sjunga, för de tänker det kanske inte läge nu. Då är det ju jättepraktiskt om någon kung bara säger, du där, riv av några låtar. Liksom. Och då känner de så, okej, men det är okej för mig. Nu kommer ingen att tro att jag är den där jäveln som alltid måste sjunga på live, utan så här, det är ju min roll som måste göra det här. Det är alltså okej. Alibier kan vara många olika saker. Men det kan också vara så här, slightly too short, så förstår det här längst ner som inte syns. Man kan ju också säga, okej, men vi vill att det ska vara mycket fysisk intimitet på det här live, att det är spelare, då ska vi räkna ut hur många stolar ska vi ha, det är inte lika många stolar som det finns spelare. Och dessutom så ska det finnas några madrasser och sofforna får gärna vara lite korta, så att när man sätter sig ner tillsammans så sitter man lite för nära. Och det är också bra för att det kommer finnas musik i bakgrunden, så om man sitter lite nära så här så kommer man och måste kanske luta in sig mot varandra och halv hojta lite för att kunna höra varandra. Och då är man i varandras luktfält och i fysisk intimitet. Och det sänker trösklarna och så fruktansvärt mycket för sen när den där samma personerna ska förlova sig och, ni vet, dansar man i Origins i dans senare.
Det här kan man också designa för med det fysiska rummet. Och det är också ett sätt att göra det mindre pinsamt helt enkelt, att göra de grejerna som man vill att folk ska kunna göra i alla fall. Och som sagt, fysisk säkerhet hinner vi inte prata så mycket om, det hade jag räknat med. Bara så här, nu med internationella live särskilt, så är det här ju viktiga frågor. Folk har inte, alltså en dansk vet inte hur kallt det är på ett norskt berg mitt på sommaren. True story. Palestinska lajvare vet inte jättemycket om nordiska vintrar, och nordiska lajvare vet inte jättemycket om palestinska vintrar eller somrar för den delen. Så det är ju en grej. När vi tar någonting som är farligt i verkligheten eller riskabelt i verkligheten och ersätter det med någonting annat i fiktionen för att möjliggöra det, till exempel väldigt få av oss kan flyga på riktigt, och då kanske vi måste ha någon slags system för det, och alla kanske inte vill ha vara fysiskt intima med någon sån här random motspelare, kanske man vill ha en mekanik för det som man inte behöver göra på riktigt och så vidare. Så är det här ju förstås också en del av tillit, spelbarhetsdesign. Tillit handlar jättemycket om spelbarhet. Hur gör vi det här liksom möjligt för oss att göra i den här fiktionen? Men ha det i åtanke att simulationen, till exempel byråteknik eller vapenattrapper är ett jättebra exempel, kan skapa nya risker och nya situationer. Så till exempel, använd inte vapenattrapper om du stadslajvar utanför amerikanska ambassaden i Stockholm. True story. Det kommer att komma en maja full med polisen. Yes. Ja. När vi sätter in en simulationseffekt för att ersätta någonting som är farligt på riktigt med någonting som inte är lika farligt, så hjälper det lite för våra så här djurinstinkter lite grann, men det ersätter ju inte den delen av hjärnan som är väldigt så här upptagen med att inte dö och gärna hångla. Den delen av hjärnan har man ju med sig hela tiden. Och det är ju också någonting som är bra att ha i åtanke, att man kan tycka att det är lite häftigt att slå folk på riktigt och sådär. Men man ska veta igen att om det inte finns en möjlighet, om det kommer överraskningar av den karaktären, så finns det ju en risk att jag kommer att ge någon en riktig käftsmäll, för att den överlevnadsinstinkten är snabbare än lajvarhjärnan. Så det är också en orsak att ibland ha en högre simulationsnivå eller vara väldigt bra på att signalera att det här kommer att hända och sådär. Sömn är viktigt. Allt som går åt helvete på live, jag skulle säga 70% beror på sömn. Eller, allt som går på helvete på live, om vi ska vara helt krass, 70% beror på att arrangörerna inte har sovit tillräckligt. 35% beror på att spelarna inte har sovit tillräckligt. 5% beror på andra orsaker. Så det är ju någonting som man kanske ska designa för, att sömn är viktigt, och man ska designa jättemycket för arrangörsgruppens sömn. Det är faktiskt helt avgörande. Ja, så vitt jag kan bedöma så har vi aldrig någonsin dödat någon på ett live ännu, fast det har funnits många så här nära ögat situationer i Norden där folk har fallit ner i raviner och sånt och sen mirakulöst klarat sig. Men mina odds, alltså if I were a betting man, så skulle jag ju slå vad om att det sättet på vilket vi kommer att döda någon är en arrangör som kommer att köra för trött och köra igen någon i trafiken. Och vi kommer ju inte att säga, det kommer ju inte att rapporteras i nyheterna som att lajvare dödade spelare eller lajvare dödade random person på stan. Men vi kommer ju veta att det är det som har hänt antagligen. Och det är ju ingenting som vi vill leva med, så på riktigt prioritera det här. Också för att folk får så himla dålig postgame, alltså folk fuckar ju sin hjärnkemi om de inte sover. Och så blir de så himla dramatiska, och så det blir väldigt mycket så här blidproblem och alltså så här negativ blidskit som man kan undvika om folk har sovit innan och under efter. Och det här, när vi pratar om att det finns här utvecklingskurvor som det känns som att alla spelkulturer går igenom, är att det finns en sån här som kallas för Cult of Hardcore. Alltså att det, så här, det anses vara ballar, eller man tänker att det är hårt, alltså det blir bättre rollspel på något sätt om allting är så himla realistiskt. Vissa skakar på huvudet och vissa ser led lite så här wistfully. Så, här, ja, så trodde man när man var ung. Ja, men det är som att man tror ju det, för att det är ju så här, ju verkligare ett live känns, desto starkare är det. Så det är en rimlig hypotes att tänka sig, om allting är helt på riktigt så kommer det vara ännu mycket fetare än om det är nästan på riktigt.
Och det har jag testat väldigt, väldigt många gånger. Och svaret är att det blir ju inte liksom så mycket fetare egentligen. Och det finns, om man vill berätta riktigt mörka, så det finns många saker som man inte kommer att göra i verkligheten. Så det är också en sån här, det är en sån posörs jävla attityd. Så här, du kan göra vad som helst med. Min kära man, han brukar säga så här, att han blir helt vansinnig om en spelare. Så man försöker fråga sig, vad är dina gränser fysiskt? Så här, du kan göra vad som helst. Så här, bra, får jag bryta din arm? Nej, du får inte bryta en spelares arm. Men jag menar så här, en spelare som säger du kan göra vad du vill med mig. Nej, det får man ju inte. Du menar jag får gissa att du inte vill få din arm bruten eller bli våldtagen. Eller så här. Men så här, hur fan ska man veta var den här gränsen går? Får jag sticka min tunga i din mun? Eller får jag liksom slita det genom håret, från håret över ett golv? Alltså min gissning är så, det får jag kanske inte. Men så, här, så jävla hardcore är du kanske inte. Så här, vi kan inte hålla på att tävla i det här, det är helt absurt. Om vi vill berätta berättelser om riktigt mörka saker, så då är det ju saker som vi per definition inte kan göra mot varandra, för det är olagligt och det ska vara olagligt. Och då kommer vi ju behöva en simulationsmodell. Och då kan vi väl lika gärna ha en bra speldesign som möjliggör oss att gå in i ett mörker på ett väldigt tryggt sätt. Det här betyder ju inte att man inte kan använda fysisk press som ett redskap. Jag tycker man ska det också. Ibland så är det en bra idé. Up to a point. Men viktigaste raden här är så här, slight pressure can easily simulate strong pressure. För att människan är som sagt ett djur och den här överlevnadsinstinkten kickar i, så kommer det in så här, man kan Maslows behovstrappa i en problematisk modell, blablabla, men den är en ganska bra så här, checklista. Och det är så här, om spelarna är för hungriga så blir det inte bra rollspel. Om spelarna är för trötta så blir det inte bra rollspel. Så, för det finns, det kräver en kognitiv överskott som man inte har om man fysiskt mår för dåligt. Och därför, så om man ska spela full, så tycker jag det är en legitim och bra metod att så här, man dricker en drink eller två drinkar, beroende på, i mitt fall en drink, en stor karl, kanske två drinkar. Och då är man lite bust och då kan man bli väldigt bra på att spela full. Om man ska vara väldigt kall, så kanske man ska vara lite kall. Finns undantag. Om man, det här Legion heter det, Legion-livet, där man är i Sibirien och marscherar. Finns väl i två uppsättningar. Det finns ett som är så här hardcore, ett som är inte fullt så hardcore, där man marscherar olika långa dagssträckor. Det ena är så här sinnessjukt många mil och det andra är så här bara ganska många mil. Och där kan jag ändå tycka så här, men då optar man in och säger man så här, jag vill gå sinnessjukt många mil i verklig snö. Det tycker jag är fett. Jag vill inte alls faktiskt göra det. Då ska jag inte spela det live. Men det finns ju människor som vet att de kan. Och då är det ju inga problem med att de har liksom 100%, alltså ingen simulation alls av just det momentet. Men det måste ju vara aktiva val då, organisatörerna och spelarna. Please note, står där. Players need to be informed before sign-up. Innan man anmäler sig så måste man veta om du har gjort ett speciella designval. Till exempel om ni ska gå 30 mil på vad det nu är för dagar. Eller om alla ska äta nötter. Eller om scenografin är 800 kilo mjöl på golvet. Till exempel. Och då står det så här. Just på det mjöllivet som heter Luminescence. Som är väldigt berömt live som handlar om cancerpatienter. Så, men det hade alltså en abstrakt scenografi som bestod av mjöl och så spelar man i sina underkläder. Då står det i spelinformationen så här, det här är för så länge sedan så vi visste ju inte att cheata med hur man gör det här rätt. Men det står så här, detta live är inte spelbart för astmatiker. Okej, okay. Och jag är astmatiker så jag sa, fuck you, jag vill spela. Jag anmälde mig då för jag, så jag fått ju min spelare. Men de kunde ju också ha berättat så här, på grund av 800 kilo mjöl. Och jag vet inte vad som hände med glutenallergiker, men så spontant så känner jag att det hade varit viktig information också. Alltså, jag blir astmatiker. Jag tror fan att jag hade klarat av massa mjöl. Ja, också så här, det är en annan sån ganska bra sån här grej. Ja, brandrisken ska vi inte prata. Det blir bara en explosion alltså, jag kände det. Och de hade ju scenbelysning och då betyder ju att de hade sådana, att de hade sådana filter, vilket betyder att de kan ju bli varma. De kan ju det gå eld på. Alltså det är ju jättefarligt nu när jag tänker efter. Det hade jag inte tänkt på. Men det är också så här, så det är bättre att berätta vad som kommer att hända än vem som kan göra det. Därför att också så här människor med olika disabilities, funktionsvariationer, blir jättekränkta med all rätt om någon annan berättar för dem vad de kan göra och inte kan göra. Så du ska berätta så här, det är så här många trappsteg, eller här finns 800 kilo mjöl, eller väldigt mycket mjöl i luften hela tiden i livet. Och sen får spelarna själv bestämma, är det någonting som funkar med just deras variationer. Yes. Alltså det här är något som ingen vill. Sammanfattningsvis, för i livet, man måste se till att rätt spelare kommer förstås och få folk att känna sig trygga med sig, med spelet, med varandra, med platsen. Och du är ansvarig för att de har lärt sig allt som de behöver veta för det här spelet.
Det betyder ju inte att du behöver producera allting. Du kan ju också ha en process där de får hitta på allting. Men oavsett så är det ditt ansvar att det här blir gjort. För att spelet ska vara spelbart. Runt runtime, runt speltiden så är det... Så man kan säga att det är också den magiska cirkeln. Det låter dumt, men det är speldesign-teknisk term. Så är det till stor psykologisk hjälp om man gör fiktionens kanter lite tydliga. Så att man till exempel, det kan vara så att när vi är in, alltså det här är spelområdet och det här, när vi är på det här inne på spelområdet så då har vi alltid roll. Man kanske väljer att ha efterfesten någon annanstans än i scenografin och så vidare. Eller så väljer man att man gör en liksom social, man spelar musik, en rituell musik i början och slutet av livet och sen tar vi alla av oss våra scengrejer och vi bränner vår namnlapp rituellt eller vad det nu kan vara. Och sen festar vi som oss själva i scenografin för att liksom återta våra egna sociala relationer och återskapa och uppdatera våra egna sociala relationer. För när vi som inte kände varandra så mycket i början av det här live-föreläsningen, I don't know, nu känner vi varandra lite mer. Våra sociala relationer har ju förändrats här trots att vi bara har varit på föreläsning. Om vi hade varit på live så hade vi ju haft otroligt mycket mer förtroende för varandra och grym koll på hur vi är som personer. Vi skulle inte veta vilka vi är som personer förstås. Den informationen har ju inte förmedlats. Men vi vet ganska bra så här, vilka vi synkar med och vilka vi tycker om och sånt. Och de relationerna behöver vi uppdatera ut i verkligheten. Och därför är det ganska viktigt att ge folk en möjlighet att hänga off efteråt. Också för att man särskilt när det gäller den typen av saker som håller konflikter eller kärleksrelationer. Så att få ha det där mellanutrymmet där man så här... På riktigt heter jag Göran och jobbar med det här. Alltså den grejen kan vara ganska bra för att motverka lite av det där romantiska skimret som man kan lämna efter sig. Under speltiden, så på ett eller annat sätt så måste spelarna kunna kalibrera med varandra. Och om inte du bestämmer hur det gör, hur det sker, så kommer de att lösa det själva på bättre eller sämre sätt. Det gäller förstås allting i din design. Allt som du inte har designat kommer de att komma med på basen av sina förväntningar och sin tradition. Jag tycker att det måste vara så att man måste kunna ta ut ur fiktionen, ur de fysiska rummen och att man spelar, man ska ha en spelkultur där spelarna telegraferar ganska tydligt att jag kommer att göra det här nu. Kan till exempel vara så att man säger om jag är hotfull mot någon så ska jag också alltid verbalisera, jag kommer att slå dig på käften till exempel. Slå dig på käften, sen slå dig på käften. Ja, men det är ett jättebra sätt att telegrafera att this is happening now. Så ger man folk hela tiden mer att val. Och det här kan man lära sig väldigt snabbt som spelare att göra om man uppmanas att göra det. Och det måste finnas ett sätt att pausa spelflödet och lämna situationerna. Efter livet behöver folk kräkas ur sig sina omedelbara reaktioner. Det är härligt om de är bra, det är jättejobbigt om de är dåliga. Man behöver något sätt, kan göra informellt eller formellt, att lämna sin roll bakom sig. Man behöver debriefa på något sätt. Sin personliga upplevelse, det kan man ju bara göra genom att sätta spelarna i ett rum så kommer de nog att tala med varandra. Men beroende på livet och beroende på hur mycket du vill investera i tolkningen av upplevelsen, framingen av upplevelsen, minnet av upplevelsen, så är det ju här det sker. Det finns många live-arrangörer som också använder det här utrymmet när alla kommer ut ur livet och är lite så här till att lyfta fram sig själv. Och sin egen genialitet och skapa en kult runt sin person och runt livet som alla har spelat. Vi som har spelat det här livet tillsammans, vi har haft en intensiv upplevelse som ingen annan i världen har och ingen annan kommer någonsin att förstå vad vi har upplevt tillsammans. Och alla bara, halleluja! Och det tycker jag är dålig design. För att det skapar liksom emotionella investeringar också i så här destruktiva delar av upplevelsen som kan vara så här rätt sunkiga. Men det är sånt som händer ganska mycket i livevärlden för att vi får ju inte betalt. Alltså inte ens vi som gör det professionellt får ju nämnvärt betalt när vi arrangerar för livare. För att då måste ju livarna betala för biljetterna fortfarande. Det finns inga pengar i det. Och då så finns det ju en lockelse. Det enda man har jobbat med är ju status liksom och beundran. Om det enda jag kan få sättet jag kan få betalt är uppmärksamhet och respekt och beundran. Så vill jag ju maxa det för jag har jobbat en miljard timmar och... förlorat jobbet och min flickvän gjorde slut på grund av det här och jag kommer gå i personlig konkurs för att i sista stund så beslöt jag mig ändå för att lösa ett problem med pengar som jag inte hade. Alla verkliga exempel såklart. Och då så tycker man kanske att det är legitimt och rimligt att man som arrangör får väldigt mycket status och uppmärksamhet. Det tycker inte jag faktiskt. Och framförallt så tycker jag att det skapar en osund dynamik som gör att det uppstår sunkigheter och maktojämlikheter i live-miljön som kan utnyttjas på andra sätt, till exempel till sexuella övergrepp. Så let's not do that.
En annan grej som händer precis efter, om det är någon form av educational agenda eller politiskt, så vi lär ju oss inte skit medan vi livear, oavsett om det är ett klassrum eller om det är ett stor live. Vi lär oss efteråt när vi reflekterar, det händer där. Och sen så den individuella erfarenheten, mitt live, i den där fasen efter livet, då förvandlas den till vårt live. Min berättelse och min upplevelse förhandlas när vi pratar med varandra till berättelsen om detta live. Vad hände? Var det här bra live? Var det här dåligt live? Är arrangören idioter? Var den där spelargruppen helt fantastisk? Alltså ni vet, alla de sakerna förhandlar vi om tillsammans. Och där så tycker jag ändå att det är okej att vara inne och göra lite design för hur man till exempel ser till att det finns en övning som är en peppövning där spelarna peppar varandra. För det finns ju jättemånga spelare som efter ett live alltid känner så här, jag var dålig, alla andra var jättebra, jag är den dummaste. Om man kan hitta ett sätt, en foolproof, så här idiotsäker övning där alla kommer att få pepp, då tycker jag man ska designa in den. Och de kommer att älska dig för det. De kommer komma ut ur det här och tänka, det här var en jättebra live, det här var ett jättebra live, vilket geni den här designern är. Och det är ett mycket snyggare sätt att göra det än att stå där och vara så här. Min begåvning, min vision var ju det här och den har jag levt ut. Allt som man gör efter livet, så är viktigt att ha med sig att de olika spelare behöver olika saker i olika tid. Just då när alla behöver prata och kramas, så finns det vissa som aldrig vill kramas och vissa som behöver vara i ett tyst rum och vara med varandra. Jag hörde precis igår att på förra livet av runnet av Sigrids dotter, som ju handlar om patriarkatet, så hade de så här efterfesterum som var så här, i det här rummet får bara kvinnliga spelare vara, i det här rummet får bara manliga spelare vara, i det här rummet får bara icke-binära spelare vara, i det här rummet får bara alla vara. Och så, för att alla hade liksom så här olika behov av att prata om olika aspekter av upplevelsen i separatistiska rum. Nu är det ganska sällan vi behöver den nivån av uppdelning efter ett live. Och de fattar ju det i stunden, så här, shit, det här funkar inte, vi behöver ju så här. Och det var en jättesnygg fix, och det tycker jag är bra. Ett bra sätt att lösa det. Ja. Fundamentalt så kan man egentligen strunta nästan allt det här om man skulle lyckas. Alltså, allt som jag har pratat om går ju liksom att sammanfatta de här två punkterna. Man måste få spelarna att tro på, alltså att verkligen tro på, verkligen tro i sitt hjärta och i sin själ och i sina ben på att spelare är viktigare än live. Det betyder inte att en individuell spelares konstiga så här, liksom preferens ska ha liksom ska få bestämma över alla andras liveupplevelse. Det är inte vad det betyder. Det här är ju också en avvägning i någon mening. Men om den fundamentala liksom antagandet ändå är att alltså nu ska vi göra någonting fint tillsammans här. Och om en person mår dåligt så ska vi ta hand om det. Och sen ibland så är det så att då får vi kanske plocka ut den personen från livet och lösa det där. Och sen får alla andra fortsätta spela. Det behöver inte få vara på bekostnad av allas live. Men generellt så är ändå människan viktigare än fiktionen. Alltid. Och sen så ska vi ge spelarna makten att ta hand om sig själva och ta hand om varandra. Och det är jättebra, för vi har ju inte tid att ta hand om dem medan vi faktiskt kör livet. Så är det ju. Allt det här är svårt, men allt det här är också ganska lätt i den meningen att vi vet ju allt det här. Det finns ingenting som jag har sagt här idag som ni inte visste från förut och som ni inte har känt i liksom kroppen. För att vi är livare och vi är livearrangörer och det här är det vi håller på med hela tiden. Men jag har upplevt att det hjälper att sätta ord på de här sakerna och prata om de här principerna. Och det sättet på vilket man lär sig är ju att man spelar andras live och man kör sina egna live och sen, som jag precis sa, vi lär oss inte av video art medan vi livear, vi lär oss när vi reflekterar. Så är det ju också med det här, att när vi som designers har gjort någonting så ska vi inte bara sitta och sen tänka på hur gick det med vår budget och när vågar vi launcha hemsidan till uppföljaren för att det är optimalt. Ni vet, så här, de grejerna som man tänker på i nästa live så är det fett om vi gör så här. Utan man ska också tänka på så här, vad lärde vi oss här designmässigt. Och det svåraste i alla saken här är väl egentligen att spelarna har alltid rätt. Också spelare som idioter har rätt. Alltså så här, om de deras reaktion kan vara orimlig, men den är liksom inte fel. Det är också, för ni designar ju för människor, och människor kommer ibland att ha orimliga reaktioner, så man får också relationer. Man får ha med sig så här att det finns inga reaktioner till er design som är fel, utan det finns bara reaktioner till er design. Sen finns det också dålig design. Så man sitter ju med hundhuvudet hur det går, om det går bra. Alltså så här, det är ett jättestort ansvar. För att alla de här sakerna som inte är ditt fel är också ditt problem till sist. Men jag upplever att vi som,
som livekultur blir bättre på det här hela tiden. Och jag upplever att, att jag själv lär mig någonting varje gång jag går på ett live och bara såhär, den grejen gjorde de snyggt. Så där. Och det är så vi får göra, vi får sno av varandra. Där har vi mailadress, den kanske ni inte behöver. Men däremot så har jag en blogg där jag skriver de här sakerna. Nu har jag, den har varit på paus ett år, men den kommer tillbaka snart. Den, just nu ligger den på participationsafety.wordpress.com. Men om några veckor tror jag så kommer den att ligga på participationsafety.com. Och det ska så småningom bli en bok. Och det betyder förstås att jag vill ha alla era frågor och alla era reflektioner och sånt. Och alla era pengar, ja. Man får också ge pengar. Det finns en Patreon och sådär. Jag vill säga tack och jag vill bara säga att vi har tid för frågor medan Bjarke riggar för sin föreläsning som kommer att vara jätteintressant också. Som handlar mer om den upplevelsedesigndelen av det som vi har pratat om idag. Så jag säger tack. Är det någon som har en fråga? Ja. Jag tänker att under ett live så är man lite tur allt uppstyrt, säkert och bra. Och sen precis när livet har slutat så kommer folk vara sömnbristade, har massor med känslor. Och sen är det efterfest, plus alkohol. Hur designar man en bra efterfest så folk är minimalt dumma i huvudet? Mycket bra fråga. Och här upplever jag att särskilt den svenska livekulturen är jättebra på det här. Eller, let's rephrase. Den svenska livekulturen brukar ofta lösa det här med ingen alkohol alls. Vilket är en jättebra lösning om det är väldigt stor åldersspridning eller om det finns minderåriga på plats. Tror jag faktiskt är en sansad metod. Men också att man tänker, vi har i Sverige varit ganska bra, just för man kommer ofta från till exempel scoutrörelsen och sen ställen där det finns en ganska stark alkoholfri norm också, att tänka på hur man jämkar här. Och en viktig grej är ju helt enkelt att ha de där alkoholfria utrymmena också. Och som Jenny ska säga här, man kan också gå på Bjerkes föreläsning och prata om så här basics of experience design, för det gäller ju samma om man ska ordna en fest eller vad som helst. Man tänker så här, vad är syftet här? Så här, vad vill vi att folk ska göra på den här festen? Om vi vill att folk ska vara fulla på den här festen så är det väldigt lätt att designa en sån fest, för vi har alla varit på den festen. Det är till exempel inte möjligt att prata någonstans. Och då så står man och dricker eller dansar och det är de enda aktiviteterna som är möjliga. Så den helt fundamentala experience design frågan nummer ett är alltid, what activities will my participants be doing? Vilka verb kommer att göras här? Så om jag vill att mina verb för min efterfest ska vara reflektion, bli bekanta, hypa upplevelsen som precis har hänt, mötas, hångla, jag vet inte, jag försöker hitta på nu vad det skulle kunna vara, det beror på vilken vision du har. Och sen så kan du tänka sig, okej, vad behöver finnas på plats fysiskt i rummet för det ska vara möjligt, inte för hög volym, jag vill också att det ska dansas, okej, då behöver det finnas ett rum där det finns dansmusik med tillräckligt hög volym, där ska det vara mörkt, här ska det vara halvljust, här ska det lite så här, skymning är bra för konversation, ja, alltså så basgrejer, egentligen så vet man ju hur man gör det här. Det är bara att man tänker att man designar det på samma sätt som man skulle designa ett live, så designar man sin efterfest, helt enkelt. Samma redskap. Ni vet redan hur man gör. Ja. Jag tänkte en reflektion. Vi pratade i hemmandag, igår kväll, om oss som började livea på 90-talet. Att då fanns det ju inte, det fanns ingen safety word. Man fick absolut inte bryta spelet. Då var man ju en dålig livea. För oss är det jäkligt svårt att lära oss att själva opta ut. Vi kan lära ut det till yngre personer. Och vi kan vara världens bästa lärare på att säga det är jättebra, säg brems. Och vi kan ha en workshop. Men när vi väl ligger där själv på marken och borde ha bremsat till exempel. Så gör vi det inte, för vi är så jäkla drillade från när vi var unga och började lajva. Ja, den frågan är det. Alltså, jag menar, jag känner ju igen beteendet, men frågan är, en viktig fråga, för kontrollfråga, är det för att vi var trendiga att göra det, eller är det precis lika svårt för människor som har vuxit upp, som har börjat live och se de senaste 20 åren? För det kan också vara så att det är svårt för alla. Jag tror att det är svårt för alla. Ja. Men jag tror att det kan vara också, det kan vara extra svårt förstås. Vi som hade svårast för det, det var vi som hade börjat. Bjarke berättar alltid en historia, för det här är alltså saker som vi tar för givet. Vi är ändå rätt duktiga på att gå till offrummet, kan jag tycka. Och det är också ett sätt att ta hand om sig själv. Bjarke brukar berätta en historia om när han var på Mellan himmel och hav 2004, som var hans första stora internationella live. Bjarke är från Danmark, det här var i Stockholm. Och här var alla de här badass internationella livearna som skulle livea tillsammans, så det var så fett och hardcore. Och det fanns ett offrum, men det visste ju danskarna, det är ju intressant. Alltså, de coola går ju inte i offrummet. Och sen så efteråt, och de hade söndrat det hårt på det livet, och sen efteråt så inser man sig, men vänta, alla de här svenskarna har ju varit i offrummet hela tiden.
Men grejen är för att man märker ju inte det. Man märker ju inte. För man märker ju inte, du är ju aldrig på samma plats som alla spelare. Så du kan inte veta om någon är någonstans att ta hand om sig själv. Eller om det är så. Alltså, så det kan vara faktiskt, det kan vara så enkelt att man måste ha lite snack med sig själv och tillåta sig själv att göra det här. Och bara påminna sig själv, så här, vet jag när de andra gör detta? Men för Inside Hamlet så har vi ganska bra så här publikundersökningar som vi gör, eller som en annan person som inte är arrangör gör efteråt. Och där kan vi se att de här uttrycken används, säkerhetsmekaniken används ändå ganska mycket. Och när vi frågar också, har du sett någon annan använda den? Och de siffrorna är jättelåga, men väldigt många har använt dem själv. Och det är också det att det är så pass subtilt att i situation så ser man ju inte heller andra människor lite diskret bryter en situation eller någonting sånt. Så man tror ju, det finns en, alltså vi tror ju att ingen annan gör det. Och där så tror jag att det är viktigt att, och det här är kanske någonting som man helt konkret kan säga i sin briefing. Så by the way, under livets gång kanske du tror att ingen annan använder de här teknikerna. Men det är ju för att de är så diskreta, för att de inte ska synas. Så bara som ni vet så har vi statistik på att det gör folk faktiskt. Och det ska man göra, det ska du också göra. Och det ska jag också göra. Så. Normalisering tror jag är svaret på extremt mycket saker. Jag ställer en sån här fråga. Ja. I den här yttre cirkeln med lingo och nostalgi och sånt. Så stod social scripts med. Och performing friendship. Ja. Skulle du bara kunna förklara vad du menar? Ointressant, ja. Kort, social scripts är typ så mallar som finns i en kultur för hur man beter sig i en viss situation. Och det finns ju vissa så här sociala skript som är så här, när man har varit på live så ska man göra det. Man ska skriva en Facebook-post där man berättar om hur bra det var. Eller så här, olika live-kulturer har ju olika förväntningar. Men där finns sådana, och de finns ju i kulturen, och de kan man jobba med eller emot. Och det är det korta svaret, basically. Man kan också skapa sådana som är osunda, till exempel. Man kan ett sätt att göra en kult kring sitt live är att subtilt upp, liksom, inspirera spelarna till att ta med sig social scripts från inuti live-fiktionen som de upprepar ute i verkligheten för att betona sin gemenskap. Och den impulsen att betona sin gemenskap är ju jättefin. Det är bara det att det blir extremt uteslutande för människor som inte var på det livet. Men du kommer att känna dig väldigt cool som arrangör. Så här många år senare, eller det, jag märkte så människor som bara, mina spelare har ju tatuerat sig med min livsgrejer. Man låtsas att man inte skryter, men det gör man ju ändå. Det har aldrig hänt om mig. Men alltså så här, det är klart, det är fett. Men man vill ju inte bygga det. Vad var det andra? Performing friendship. Performing friendship. Ja, vi har ju också en kultur, här till exempel, blogg är ett jättebra exempel på det. Där det finns många sociala regler och normer om att vi ska på väldigt tydliga sätt visa och göra vänskap med varandra. Också med människor som vi inte känner särskilt bra. Och det är ju en norm som är inte, den är inte inkluderande för alla. Inlänning är jättejobbig för finländare till exempel. Men jag har varit där så länge så jag har vant mig. Och sen så småningom så blir det ju också vänskap. Liksom. Riktiga vänskaper finns där. Men det är väldigt svårt att komma in för nya liveare. Eller för icke-liveare att komma in i livekulturen. Jag kommer ihåg en person som hade en flickvän som inte var liveare. Som var på några svenska så här, fantasy live. Tillsammans, och hon tyckte det var helt fantastiskt. Hon var inte ens någon fantasy-entusiast, men hon var på krigshjälta eller något sånt. Hon bara, så jävla ballt, helt fantastiskt. Live on death, I love it. Det här weirda kramandet, före och efter, ja. Och hon tyckte det var så obehagligt. Hon tyckte det var så fruktansvärt jobbigt. Och det, vi är i en subkultur, vi märker ju inte vad som är normerna i vår subkultur. Och de kan man ju också vara medveten om. Och de döljer ju ganska mycket lort också, om man inte är försiktig. Ja, det var det. Tack så mycket.